Oh, det är Jakob Wallenbergs helikopter. Jag ser ingen helikopter. Nej, nej. Den verkar utan att synas. Oh. Han äger typ halva börsen. Han är min stora idol. Jakob Wallenberg! <laughs> tack så mycket. Eh, ni kan sätta er. Jag vill börja med att säga tack till er som sett till att Sverige gått med i Nato. Lyssna nu! Han, han pratar om mig. Det är mig, mig det här är ett teamwork i riksdagen som vi givetvis inte är en del av. Bara för att jag äger massa vapenindustri så är det inte jag som bestämmer om vi ska gå med i en lukrativ vapenallians eller inte. Men som ett tecken på min uppskattning har alla politiker här inne nu fått en goodie track som står och väntar på parkeringen, va? Med produkter från några företag i Wallenbergsvärlden. Kan jag få det här pappret bara. Så? Investor, ABB, Aleris. Astra Zeneca, Atlas Copco, Electrolux, Ericsson, Grand Hotel Stockholm, Husqvarna, Kunskapsskolan, Mölnlycke Healthcare, Permobil, Saab, SEB, SKF, Stora Enso, 3. För att nämna några. Tack, Sina. Är du ledsen? Wallenberg, ja, jag trodde kanske att jag skulle få lite cred. Alla bara pizza på mig. Precis, och det är din styrka. Vi hade aldrig kommit med i Nato om du inte låtit Turkiet och ungen kissa dig riktigt ordentligt i ansiktet. Det, det är en styrka, alltså? Ja. Hörde ni det? Jag har en styrka! Woo -woo! Nu ska jag fucka ur! Woo! Så, då är jag klar här. Woo! <tryck> och då var klockan fem. Journalisterna har gått hem. Koksfest! Fuck yeah! <tryck> Att vi har ett par timmar framför oss. Man kan säga att vi har ett par timmar framför oss. Det kan vi säga. Och nu är vi igång alltså med en mm. ny vecka. Och, och ja, det verkar ju väldigt konstigt. Kommer du ihåg den där roboten som inte... Ja, på, på en dansk fregatt. Där Nils Hjul tror jag det var. Nere i, i... Ja, ja, ja. harpun ja. ja, just den. det. Ja, just ja, det, den där. Mm. det där har tydligen börjat stöka och spela roll. Alltså. Och, och, uh, rederierna vill inte gå i uh, närheten av Det alltså, blir Kielkanalen och där är det begränsad kapacitet. Ja, ja, det kan inte vara hur stor som helst. Nej. Man kan säga stora containerbåtar går inte in det. Inga 300 meter <laughs> ja, det är helt säkert alltså. Ja. Jag tyckte det var trångt att åka på falken där igenom jag. Jag tyckte det var ganska sådär. Jag vet, vi, vi åkte igenom med skantik min första. Hon lastade ju en 6-7 tusen ton. Jag med. Ja. Jag dryga 100 meter, man ja dryga hundra meter. Ja, det är mycket större än så. Ja. Nej, det är svårt att tro. Alltså. Ja, och slussarna sätter ju de begränsningarna. Ja, ja. Så. ja. Så. det är en... Ny vecka och den <här> jag har börjat lovande. <här> det kan man fan säga. Ja. Det kan man fan säga. Och, och... Det är full både här och där. Det kan man verkligen säga. Ja. Och nu ska liksom optiken upp på en nivå där man. Vad ska jag säga? Känns det lite... nästan lite pinsamhetens gräns va? eller vad man ska säga? Ja. Lite åt det hållet va? <här> oh. Men det är, jag menar vad fan, de som inte har kvicknat till än, de är ju snudd på medvetslösa och då krävs det rejäla dunia, det... Ja, men det verkar ju vara så. Ja, så det. Faktiskt. Det verkar vara väldigt, väldigt eh, speciellt klimat där. Mm. Faktiskt. Det är vår i luften. Eller det det. Vi, vi har vår i luften, vad har ni er, samma då. <laughs> Men, men det var ju så ekivokt så det skiter vi i. Ja. Ja. Och, och, ja, hur som helst hjärtligt välkomna till idag den 8 april 2024. Det är ny vecka och det är dags för ett krylligt måndagsmys. Och det ska inte bli så mörkt om månen hoppas vi? Nej, det var ju det alltså. Jag tyckte jag sov konstigt i natt. Jag tycker jag. Det var väldigt påtaglig energiförändring i... Ja. Ja, den är alldeles för okänslig. Däremot somnade jag lite tidigare i vilket också medförde att jag vaknade lite tidigare då För jag tid jag ja. Ja, nej, inget. Nej. Jag är okänslig väl, helt enkelt. Ja. Och som vanligt inledningsvis så måste vi framföra vårt allra varmaste tack för att ni Ute den förändring som vi vill se i verkligheten. Mm. Mm. I vår omvärld alltså. Nu. Mm. Det är det. Men det här är ju som sagt ett folkbildningsprojekt och det, hand och det handlar om optik och det måste bli tydligt. Och, och jag vet inte. Tack för gåvor på Swish och på Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och jag vet Tack inte för att ni finns helt enkelt. Ja, det kan man säga. Det kan man säga. Ja, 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 kan man kan säga. ja, ja. annars det hade det så här en gång en till. till. Tack för att ni finns. Ja, ja det är fan från hjärtat det är alltså. Ja, ja, alltså och nu, nu är det någon form av, ja vad ska man säga, EU-val. Ja, jag har hört ja. om det. Det verkar gå trögt för EU på hela taget alltså. Ja, det gör det. Ja. Mm. De verkar i ja. uppförsbacke. Yeah. Ja, Jan toppar Folklistans EU-lista. Det kunde man väl ha gett sig fan på, att Sara Skyttedal slår sig samman med Jan Manel och blir intervjuad av Henrik Jönsson. Ja. Härlig Redan där måste man nästan mm. så att säga... Ja, vad fan ska man säga? Man kan säga att vi har vad vi har i det här landet. Ja. Det kan man säga. Ja. Oh. Men sen är det ju så här. Med, oh, de skriver ju då på Folklistans hemsida. Vi är en valsamverkan mellan människor med olika politiska bakgrund från höger till vänster som har tröttnat på hämmande partikultur och partipisk och Då vill jag se att ni adresserar mekanik, äh, monetärmekaniken och den som styr politiken innan dess. Ja, oh, innan dess ja. Mm. Ungefär så. Ja, men det här är ju sådana liksom övertydligheter som så man undrar ju liksom. Ska man verkligen behöva förklara det här? En gång till? John, alltså. Johnny, Johnny Monnes säger till och med i artikeln att han har kommit överens, han är ju socialdemokrat. Han har kommit överens med dem att ta en time-out men sen ägnar han sig alltså det. Ja, jag vet jag inte. Jag skulle inte. hålla masken i ska... skiten så här totalt. Ja, oh. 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 oh, nej, jag vet inte det. Alltså. Oh. Jag Men vet faktiskt det. inte. Det vi vet lite... oh, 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 om man, om man så att säga, ser i termer av eh, om ska säga, så bildningsnivån hos sällskapet. så om samhällsbyggnad, vad är det för någonting i grund och botten? Det måste handla om arbetsdelning då till exempel. Det är liksom förutsättningar för samhällsbyggnad, det måste alla kunna vara överens om. Och förutsättningar för arbetsdelning alltså, det är på något vis handel då men fortfarande så är det ju så, det går inte med vilken jävla skethandel som helst alltså. Alla kan inte vara frisörer i ett samhälle och alla kan inte vara bankdirektörer och så vidare och så där. Och hur mycket sånt där så att säga kringkostnader har ett samhälle råd med? Hur är det egentligen med det här? Måste det inte till någon, någon form av, av så att säga Produktion och förädling. Ja, ja realvärdeförädling då. Ja. Till exempel så som kan bära upp allt det här då. Är inte det liksom en bra grej? Jo, jag tycker det. Det verkar helt nödvändigt. Alltså. Ja, jag, jag, jävlar, jag, jag, ser, jag ser inga större brister. Och, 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 det, och, och, för, och för att ha liksom en, en möjlighet att göra rätt bedömning i de sammanhangen. Måste man ha någon form av feeling då för det, din... Ja, geopolitiska utvecklingssituationen i omvärlden, för det spelar ju en viss roll då. och, och Det är ju ganska viktigt och för att kunna ha det överhuvudtaget och, och, och bedriva handel över gränser och sådana grejer så, så måste man ha en viss geopolitisk förståelse i det här och kunna göra en rimlig analys i alla fall av hur, hur situationen ser ut. Och, och Möjligen kan det ju vara så att det är precis som du säger av en viss betydelse då att kunna lite grann om det här med fundamentet fundamenta för att så att säga få ihop den delen och för att inte det ska bli ett envist jävla åkrande så att det av hamnar i ett system där allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Då bör man även ha någon form av idé om hur det här med den själsliga dispositionen bör se ut som verkar till ledning för samhällsbyggnaden på lång sikt. Man bör ha lite resonemang från, om, om, angående helheten alltså? Ja, de där tre där. benen helt enkelt bör man ah, ha. Ah, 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 det, det är väl det liksom som vi själva... Och, och vi har ju då på något vis med en dåres envishet framhärdat i det då. Att de här delarna är ganska så viktiga alltså. Men det där går ju mm. fanns stenhårt på patrull, även om för all del det är helt annat ljud i på, på, på AI och, och, och på och så där när det gäller då, och inte minst undertecknad då, det är en helt annan jag säga, framtoning när de beskriver då mig. Men, men, ja, det, nu beror det ju lite på vilken AI det är också. Ja, ja, man kan man kan inte ta Google, så AI, det går inte. Men, men en, en del andra är mer, mera, att säga, artiga då kan man säga. Mm. Och jag vet inte riktigt om man tittar på det här. Det här verkar vara mer av samma sak snarare. Ja. Det är ju liksom inte någon uttalad kritik mot det här. Allt det här, den utveckling vi ser runt omkring oss idag i världen, beror ju faktiskt på att det här monetärmekaniska systemet eller valutafinansiella systemet som vi har idag, det håller på att haverera på grund av skuldmättnad. Och, mm. och det här verkar på något vis är inte så populärt att prata om. Nej, det kan man ju förstå. Ja, det kan man systemet förstå. länge, Ja, det kan man Vi har haft systemet länge. Mm. Mekaniken har alltid varit vad den är och de har aldrig någonsin pratat om det. Det ser ju liksom... Vi ser och ju inget bra. Ingen avunds, nej, de har ingen avundsvärd situation. alltså. Antingen de har de inte fattat innan mm. Och då har de inte varit så lämpliga, eller så har de ju fattat men inte sagt något. Då de, är de absolut eller, och de är inte lämpliga. Det. Mm. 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 Ja, men det, har de inte fattat men nu börjar fatta, då kan det bli lite bättre. Men jag ser inga tecken på det. Nej. Nej, jag hörde inte ett ord om någonting om det här med ekonomistyrning. Det var partipisker och... och... Nej, men de precis. Sig och sig partipolitik och, det, och ah, ja, men Vackert så kanske, då, men mm. för eftersom partierna är filter då gentemot befolkningen mm. och vad befolkningen vill. Så, så det kan man ju tycka är lite... Men det krävs ju fortfarande någonstans att man adresserar vad som utgör problemet och utifrån det beskriver sin problemformulering. Mm. Och, och därifrån så kan man bli lösningsorienterad. Nu kan man ingenting av det här. Det enda man kan göra det här, det är att få en massa betalt för att åka till EU. Och, och jag vet inte mm. riktigt om det, det, det är själva grejen som... För en och annan är det nog det. Det tror jag absolut att det är. <laughs> ja, jag hyser faktiskt. inga tvivel alltså. Ja, inte det minsta, inte. ska jag säga. Men, men det är ju, samtidigt är det ju lite komiskt då i, i de här sammanhangen eftersom det här med valhemligheten. Alltså ha, Har vi inte kommit längre verkligen än, än, än att människor faktiskt tror på att våra val är schyssta? Nej, det har vi inte. Nej. Men det är, fler, det är fler än någonsin som, som börjar ifrågasätta. Ja. Men nej, vi har inte kommit så jävla mycket längre hur, i det här landet. Nej. Hur, hur kan man ens... Ja, och, och att myndigheten skulle garantera någonting. Ja, men, herregud alltså. Det vet jag inte om jag... <laughs> alltså myndigheten, den som du inte vågar tala om vem du har röstat på för. Den ska garantera någonting tillbaka. Mm. <laughs> ja, mm, ja, ja. <laughs> men det är <blir> väl bra. <laughs> ja, jag vet inte. Det verkar helt galet. alltså. Ja, men och, så. Ja. Upp och ner på tokigt och bakvänt. Ja. Det där är, är liksom... Ja, mycket märkligt alltså. Och, och i, svenska, I Dagens Nyheter börjar Alex Schulman här. Jag fattar inte, hur, hur, hur kunde du vara så dum Greta? Och Nu är inte jag riktigt så, ja, menar han allvar här tänkte jag så men ändå. Alltså, men det är okej. Okay. Det kan... Tänkte du verkligen det. Ja. ja, jag tror inte han är så dum faktiskt. Men, men man kan se det så här då, liksom. Greta, vad är hon? Hon är ju liksom en ikon då. Och, och det kommer han beskriva här då. Och, och Och haft så enormt genomslag. Alltså helt osannolikt. Det, var, det hade hon ju. Ja. Mm, ja, ja, ja. Men hon måste ha haft en enorm det... draghjälp från Ja, en osynlig hand helt enkelt. Utan media hade inte många känt till henne. Nej, nej, nej. Och, och, ja, vi får väl ta oss igenom det här och se lite grann vad, vad det här kan vara. Men jag, jag började så här med vad kan det möjligen bero på alltså det här, att hon gör något så dum dumt? Hon kunde vara så dum liksom. Som det står i, i rubriken då, hur kunde de vara så dum? Ja det kanske var meningen att de skulle vara så dum rent utav. Och, och så, så kan ka det faktiskt Kanske vara. är det så här, kanske släkten följer släktens gång för man vet ju inte och, om den här frågan som hon har stridit så tappert för kanske möjligen är lite falsk i, i kanterna eller kanske till och med i kärnan. Mm. Och, och, och själva kärnan bygger ju på någon anfader till henne där och uppföljningen har ju så att säga sköts genom en den allvetande professor Wold. Då då. Ja. Mm. Ja. ja, jag vet det fan alltså. Det ser lite konstigt ut hur som helst. Det är det. Är den ja. som tittar på det där och inte känner att det fan, det luktar någonting. Och det luktar ja. Där har inget sinne. Nej. Jag ser filmklippen, skriver Alice men från när Greta Thunberg grips av polis i Nederländerna och det finns en estetik här som börjar kännas bekant. Unga män och kvinnor sitter på hopplös plats mitt i vägen för något väldigt viktigt. En motorled. Det är asfalt och bilar och frustration. Fossilvärldens hjulburna vredekokar kokar kring ungdomarna. Barnen sjunger en sång eller skanderar en ramsa och så kommer poliserna och en i blir uppryckt och bortkonkad som en sopsäck som ska till återvinningen. Ett frihetsberövat barn med ett fridfullt leende över läpparna bärs helt sonika undan och de som blev kvar fortsätter att sjunga till poliserna kommer en vända till för att plocka nästa. Det är symbolrikt med demonstrationer av det slaget. De ursinniga bilisterna som stigit ur sina fordon försenade med viktiga tider att passa motorhuvarna helt nära ungdomarnas skallar, nära deras små kroppar, deras bultande hjärtan. Inte vet jag om vägblockaderna har någon betydelse, antagligen inte. Förmodligen förändrar de inte världen på minsta sätt, men det är inte alls konstigt att de unga sitter där. Vuxenvärlden har ju svikit dem. Gång på gång. Vi lever i ett samhälle där en överväldigande majoritet av politikerna insett människans negativa inverkan på klimatet, beslutat sig för att göra något åt det och sedan struntat i det. Ja, det är kanske inte så lätt att göra något åt det, vet man ju inte. Det skulle kunna vara det också. Men, men det kanske vi kan lämna den slutsatsen därhän så länge. Det, rä det räcker med att, att vi ser på vad som händer i Sverige där vi har en klimatlag sedan 2018 som ska tvinga Sveriges regering att Följa klimatmålen. Istället fattas en rad beslut som gör att utsläppen ökar istället för att minska. Det är ett oerhört svek. Det är alltså inte konstigt att ungdomarna sätter sig framför bilarna. Jag har förståelse för det. Det jag inte fattar är varför Greta sitter där. Under en klimatdemonstration i Haag i helgen frihetsberövades hon två gånger. Först in i centrala Haag där hon blockerade en huvudgata i protest mot subventioner för fossilindustrin. Senare blockerade hon och andra aktivister en påfart till motorleds och bars bort in i en buss av polis. Ja, det är inte första gången Greta grips av polis under våren. Det här är en ny trend. När jag ser är blockera ännu en väg tänker jag, det där är inte du. ska Du ska inte sitta framför motorhuvudet, du ska stå inför parlamenten i, i mitten. I mars deltog Thunberg i flera demonstrationer utanför riksdagshuset. Polisen bar bort henne och nu är hon misstänkt för ohörsamhet mot ordningsmakten. Ett brott som hon tidigare dömts för två gånger. I februari frias hon av en domstol i London efter att ha blockerat ett hotell där en olje och gaskonferens pågick. Greta tycks nu resa runt i olika städer för att bli bortsläpad. Det är som en, en liten Europaturné där huvudämnet i varje stad är att hon grips av polis och dumpas i buss. Ja, varje gång jag ser det slås jag av vilka sorgliga felbeslut Greta tar just nu. Jag kan bara inte förstå hur hon kan kasta bort den positionen hon hade. Den var unik. Nej, den var mer än unik. De där åren alldeles, alldeles innan pandemin när, när hon hade allas öra. När hon talade lyssnade världen. Hon släpptes in till den internationella makten och alla ville veta vad hon hade att säga. Hon hade ett globalt förtroendekapital. Det var en styrkeposition från vilken hon hade kunnat göra enorma förändringar. Hon hade kunnat göra vad som helst. När jag ser henne blockera ännu en väg tänker jag, ja det är inte där du ska vara. Alltså. Du, du ska sitta framför, inte sitta framför motorhuvudet, du ska stå inför parlament. Då. Och, och, men nu är det för sent. Den globala makten lyssnar inte på någon som upprepar upprepade gånger bryter mot lagar. Det här, är, det här är överträdelserna gör att hon snart kommer att lagföras igen och det kan mycket väl sluta med en ännu större tragik, att hon hamnar i fängelse. Nu stänger hon dörren för de stora scenerna. Hon har gjort sig helt omöjlig. Jag fattar det bara inte. Hon hade chansen att förändra världen och kasta bort den. Varför Greta? Hur kunde du vara så dum? Ja, jag vet inte. Tänk om det meningen alltså? Tänk om det meningen att människor ska förstå att hela klimathysterin är en slags bluff. Och, och hon är en en falsk profet. Och, Ja, jag vet inte. Vi gjorde ju en fin bild där med Jakob Wallenberg och henne hängande sprattlande som en marionettdocka. Uh, pedofrasi. Pedofrasi var det rubriken eller bildtexten. Bild. Uh, uh, sak ja, Namnet på bilden. Ja, mm. ja ingen mm. kunde ju angripa Greta för hon var ett litet barn. Det gick ju inte. Det har ju ja, gått över. Hon är hela över 18 nu? Va? Nu är hon myndig. Mm. Det verkar jättekonstigt alltså. Ja. Mm. Och, och som sagt jag undrar om det verkligen är så att det inte, ja, det här egentligen har varit en stor jävla teater alltså. Folk behöver lite så var det med det lilla helgonet. helgonet ja, lite grann va. Mm. Ja, ja visst, det, det, är det är lite så. Det måste vara så. Ja, ja, fan vänta bara till Abba kommer. Ja, ja. Det har redan börjat. Vi hade ja, ja, börjat ja, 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 men... ja. Ja, ja. Det är makalöst alltså. Och jag får ju massa grejer skickade till mig hela tiden och det är jättebra. En av de här jättebra grejerna var en artikel, en krönika i ja. Epoch Times i Norge. Och <täusperar> ja, man kan säga att den slår an inte så lite till vad vi just har resonerat kring Cindy Greta Thunberg. Och, och, ja, märkligt faktiskt. hur, och Jag tänkte jag skulle lägga in en liten travestering på Mark Twain där i det här. I början av en förändring och är patrioten i stigmatiserad man eller kvinna. Eh, men modig, eh, hatad och föraktad. När eh, saken i eller hans sak eller eh, hens sak lyckas, anslut känner sig skygga till honom eller henne. För då kostar det ingenting att vara patriot. Och Det här kan man väl säga har lite med allting att göra i det här. Och, och De här patrioterna egentligen. Vad, förstår de någonting av det här med det geopolitiska spelet och vad alltid grundat på? Att utvecklingen i världen ser ut som den gör för att det ska döljas att det här genomruttna och dysfunktionella Valutafinansiella systemet är skuldmättat. Förstår de det här så... Ja, det kan vi ju resonera... Det ju ja, det, det kan man ju säga. Och, och Klimatkatastrofen, inte minst, då, som man har använt som en slags eh, anledning till, till att införa mer drakoniska åtgärder i kombination med det här med COVID-19 ja, covidiotin, som har några lager till på den löken. En konstigt att mm. alla hot alltid leder till ett mer repressivt samhälle. Ja, det är väldigt märkligt. <laughs> då, då. Då då dyker tankar upp på jordens förestående undergång upp. Dessa profetier kombineras ofta med förmaningar om bot och återhämtning för att undkomma domens dag. I vår sekulära tidsålder har förutsägelser om globala katastrofer ofta förekommit samtidigt som levnadsvillkoren för den stora majoriteten i världen faktiskt har förbättrats. Därmed inte fördelningen på tillgångsfördelningen har försämrats. Den stora dagen börjar närma sig. Datumet var satt till oktober 1914, då skulle världen gå under. Endast de utvalda sanna troende skulle få komma in i paradiset, medan resten av jordens invånare kunde se fram emot något betydligt mindre attraktivt evigt straff i helvetet. Ja... När året, Burn, ja, när året var över stod det klart att, för de flesta i alla fall, att, som var inblandade i det här, att undergången hade ställts in. Då. De flesta av dem gick tillbaka till sin gamla kyrka, förmodligen lite angripna med svansen mellan benen. och ja, En liten grupp tolkade istället som att situationen var så att ja, någon hade helt enkelt haft fel datum då ställde upp ett nytt datum för domedagen. Efter detta har rörelsen satt upp totalt åtta slutdatum för planeten jorden med olika grader av övertygelse. samt I alla fall har den stora finalen missats. Och här kan man ju säga då, ja men när rasar det här systemet? Det har redan rasat. Ja, och, och, exakt, här, så du lever det här, i det? det här, du lever i raset. Det går mm. liksom inte att hålla upp trovärdigheten. Det systemet bygger på trovärdighet och det är trovärdighetslappverket. Det håller på att Ja, förinta sig själv helt enkelt. Ja, med hjälp av verkligheten. <laughs> ja, precis. Ja, verkligheten mm. som vi säger så, så vackert. Då. Det förutsägs också i Bibeln att livet en dag kommer att ta slut. Det kan man väl säga det är ju liksom ingen eh, vågad prediktion. Alltså. Det kommer Nej. att göra det, men, men det kan ju kanske vara lite längre bort än vad man försöker göra gällande då. Det, alltså. det har ändå varit kloka nog att inte sätta datum. Jesus säger att eh, därför måste ni också vara beredda, ja, för när ni minst anar kommer människosonen. Ja, det, så kan man uttrycka det. Det kan man ju säga att det är människans tid som kommer nu i upplysningen alltså. Paulus följer upp detta med förmaningen. Du vet mycket väl att Herrens dag kommer som en tjuv om natten. Du vet aldrig när det kommer hända och, och slutsatsen är alltid att vara beredd. Bibelns sista bok, Johannes uppenbarelse, eh, beskriver en rad händelser som kommer att hända före domedagen. Dessa uttrycks ändå i poetiska ord som öppnar upp för olika tolkningar. Eh, inte eh, överraskande har det föreslagits vid mer än ett tillfälle genom tiderna att vi lever i den yttersta tiden. Och, och det kan man väl säga eftersom det här handlar om strukturer hela tiden. Ondskan bor ju i oss. Det finns ingen ondska, ingen mänsklig ondska utan människor. Det är helt säkert. Så är det. så är det. Ja, ja, det är helt jävla... Så är det precis som att det finns, ett, det finns inga andra människor och beteenden. Äh. Nej, och sen får människan avgöra om hon tycker det är ont eller gott. Ja, de gamla vikingarna fruktade Ragnarök och enligt skaparen i seriefiguren Asterix eh, var de modiga gallerna också livrädda för att himlen skulle falla. Inom kommunismens eh, sekulära religion utgör världsrevolutionen och proletariats diktatur ett slags motsvarighet Många kulturer, civilisationer och religioner innehåller myter om en kommande katastrof som kommer att utplåna världen. I några lite trevligare fall är detta ett, ett, en upptakt då till ett framtida lyckorike. När det gäller socialismen fyller det klasslösa samhället och lyckliga riket då, efter proletariatets diktatur en liknande funktion. I vår tid har vi definitivt inte haft brist på domedagsprofeter. I Sverige gav Georg Borgström Eh, människor tidigt oro för framtiden. Eh, som son till en präst hade han från barndomen tränats i talkonsten, ofta med en lätt svavelaktig karaktär. Eh, Hoten med helvetet med andra ord, alltså pandemonium och... och mm. Han återuppliva i mitten på, av 1900-talet, 150 år senare, den brittiske prästen Thomas Robert Malthus. Malthusianerna är det det handlar om. Det är tänkandet alltså. Malthus, eller Malthus hävdade att tillgången på mat växer linjärt som 1, 2, 3, 4, 5 och så vidare. Medan befolkningen växer geometriskt som 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64 och så vidare. Det finns alltså mindre mat tillgängligt per person och svält och elände ökar om människor inte hindras från att fortplanta sig. När Borgström var på höjden av sin berömmelse och tidningen Expressen utsåg honom till världens viktigaste svensk var guldmyntfoten fortfarande grunden för valutan i delar av världen med USA som det viktigaste landet. Det innebär att kontanterna i ekonomin skulle motsvara samma värde i anläggningstillgångar i form av guld. Detta var avsett att förhindra inflation. Politiker skulle inte kunna trycka pengar utan täckning. Och, och där gör vi lite, säger vi lite, mm, men ja. Okay, då. Men, ja, ja vi, vi utvecklar vi, inget än. Man får ta det i delar ja. och det här ja, är ingen monetärmekanisk del den här. Artikeln, nej, nej precis. Mm. Nej. Men är med, de kan ju inte ja. undvika ekonomin. Nej, nej de Men det duger inte att vara, vara så här torftig i beskrivningen om man ska kunna, liksom... Eh, hävda, rättfärdigt i alla fall, att man håller på med någon form av folkbildning. Det tycker jag inte längre. Borgström mm. föreslog att världen istället skulle gå över till en proteinbas som bas för världsekonomin. Tanken var att hela världsekonomin skulle bygga på tillgång till högkvalitativ mat. Vidare förespråkade han en världsregering. Och, eh, det är inte helt fel i alla stycken men samtidigt inte helt rimligt ur andra perspektiv. Mm. Om du vill förbättra världen förutsäger inte dess undergångsbrid istället mod och ge människor hopp. Absolut, så är det. Men först måste man ha klart för sig att det faktiskt finns ett problem annars blir det inget bra. Man måste ha, klart. Ja, man måste ha mm. de faktiska omständigheterna klara för ja, ja. Vad fan annars? Hallå? Ja. Eller? Ungefär samtidigt bildade Romklubben då, och, och den fick stor uppmärksamhet för sin rapport 72 som argumenterade med en tankegång som liknade Maltes då att jordens tillgångar inte räckte till för ekonomisk tillväxt på grund av snabb befolkningstillväxt. Och, och ja, som sagt, hur är med den där egentligen, befolkningstillväxt Man kan ju säga så här, om den fick stort eh, gehör då? Eller stor uppmärksamhet alltså, 72. Mm. Då måste väl ändå den mediala bilden och den mediala agendan gått ut lite grann på att förmedla till befolkningstillväxten. Måste vara ett explosionsartat som man gjorde faktiskt. Då. Hur det var i verkligheten. Och, konst, vet, och konstigt nog så medförde den problem. Mm. Som behövde lösas. Nej, vi har ingen aning om hur det är i verkligheten vad det gäller. Nej. nej. Och de ska, det, ska aldrig det en... ljuga om något sånt alltså. Vem, vem som helst ska kontrollera hur det är ställt. Faktiskt, du bara börjar räkna på <laughs> <laughs> Ja. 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 Ja, konstigt alltså. Säga, liksom. Ja. Man sa på oss att jordens tillgångar inte räckte till för ekonomisk tillväxt på grund av snabb befolkningstillväxt. Alltså sedan dess världens befolkning fördubblats. Samtidigt som fattigdomen i världen har minskat dramatiskt. Vad konstigt, det verkar inte stämma ens i de här resonemangen. Bland svenska domedagsprofeter hittar vi en meteorolog och en EU-parlamentariker som 2006 att att vi 20 år senare skulle få snöfria vintrar i Sverige. Han hade fel säger jag om jag tittar ut genom fönstret. Mm. Och att Vasaloppet skulle vara ett minne vid 100-årsjubileet 2022. År 2020 sa han i en intervju att han tyvärr hade rätt. Efter detta har Sverige haft vintrar med mycket snö, även i år. Även om det på söndagen Vasaloppet gick var till det är sant att det fortfarande är två år kvar tills vi kan utvärdera förutsägelsen om en snöfri vinter 2026. Men om vintrarna de kommande åren är något liknande årets, ja, då riskerar profetian att bli utskrattad. Eh, en yngre svensk aktivist, då, det är hon vi har pratat om tidigare här uppe, alltså Greta, eh, upphöjd till profet i vår tid av Svenska kyrkan och nominerad till Nobels fredspris för 2018 att världen skulle passera en punkt inom fem år där det inte var möjligt att vända klimatet. Eh, ja, det är kanske möjligt att vi nu har passerat den ödesdigra punkten där vi inte längre kan rädda klimatet, men att effekterna är nu inte är eh, synliga. För varje dag som går utan att Armageddon bryter ut blir det allt svårare att ta den här profetian på allvar. Eh, ja, konst. Den tekniska chefen för ett tag för ett företag med ambitioner att bygga ut ett stålverk i Norrbotten motiverar sin existens med att Golfströmmen kan vända inom tio år med ödesdigra konsekvenser för klimatet. Vd för samma företag hävdar att jorden brinner upp och kräver därför mer skattepengar. Hur ett nytt stålverk i Boden gör att Golfströmmen stannar kvar på sin nuvarande väg har ännu inte beskrivits i detalj. <laughs> Nej, det kan man ju kanske förstå varför om man tänker lite. Ja, ja, ja. Ja, varför ta livet av det när du inte ens får höra samtalet efteråt? Uh, undrar Magnus Uggla i en låt från 70-talet. Uh, med bara en liten omtolkning kan man undra varför man ska förutsäga jordens slut eller ände. Om jorden går förlorad kommer du inte att få möjlighet att och, och gå runt och, och lysa med att du hade rätt. Och, och Om det inte är rätt riskerar du att bli förlöjd av omgivningen. Det är ungefär som det där med livet efter detta. <här> <här> det är lite exakt samma sak. Konstigt. Jättevackligt. Ja. Kan du förklara det där med livet efter detta en gång för alla nu ordentligt? Så de förstår det. <här> så. Det kan jag faktiskt. Jag, vet, kan jag, jag kan göra det ganska kort också. Sapp, sapp. <här> om det finns så kommer du märka det. Liv efter detta alltså? Ja. Mm. ja. Tror jag. Mm. Fram till det så kan du spekulera och fundera om du vill. Liksom. Jag ser inte poängen. Mm. Det finns och två, om, två, om två stycken. Om, ja. ja, om det inte finns så kommer du inte att märka det. Nej, och, du kommer, och du kommer, du, finns du inte så mm. kommer du inte ångta om någonting. Det är helt omöjligt. Du finns ju inte. Ja. Det finns två alternativ, antingen slutar man existera och finns inte ja. eller så fortsätter det på något sätt och då lär du fan märka det. Så får du väl mm. ta det därifrån. Det är lite som att leva. Du går och lägger dig på kvällen får du se om du vaknar imorgon. Så får du ta ja. det därifrån. Ja. Men lite så. Vad är, är skillnaden? Den vanligaste förmaningen i, förmaningen i Bibeln är då... Ja, därför in var inte rädd, alltså. Nej, men, men var rädd för det här ändå. Nej. Ja, den, den vanligaste uppmaningen är att ta mod till det. Ja, om du vill förbättra världen, förutsäga inte dess undergång. Sprid istället mod och ge människor hopp. Och det är klart att om vi har då världens genom tiderna mest orättvisa ekonomiskt eller finansiella system ja, ja. Så, som ser till att fördelningen skevar ur mer och mer för varje sekund som passerar. Ja, mm. då, då kan man ju säga så här och, om ja, vi hade en, vi fick det ändå bättre. Fast befolkningen fördubblades. Mm. Och då undrar man vad gärna av ordning då liksom. Men det var ju nog så lite som möjligt för att det inte skulle bli revolution liksom. Om nu grunden en enskild vinstmaximering så gav de nog inte bort mer än de behövde. Eller släppte på mer än de behövde. Nej, det kan man nog fan utgå ifrån. Ja men det kan man nog utgå ifrån. Ah, ah. ah. Sen är det väl också med rädsla. Och jag håller med jag är Var inte rädd liksom. Alltså, det, faran är verklig men rädslan är fan på ohittad håll. Det är en ah. känsla, Ja. Ah. Mm. Faran är mycket, faran är absolut verklig Ja. Och blir du rädd för den så blir du inte lika handlingskraftig som om du inte är rädd. Nej det här med att, det så. Det här med att tänka och handla i affekt alltså det är sådär mm. Mm. alltså. Spring inte på första känslan. Då blir jag. Alla har ju gjort det och ingen har, har gjort det med bra resultat. <laughs> ja, så, ja en bil voltar och landar på mm. taket. Tågtrafiken mm. mellan Norrköping och Södertälje mm. stoppas. Ja. Vändas. Då är vi ett dygn dessutom. Det här hände på söndag kväll och det ska vara frisläppt mm. igen på tisdag morgon. Oh. För en bil som ligger på spåren. Nu vet jag den kanske rivde ner någonting också, någon ledning eller Det vet jag är inte så. Men en bil som... Lever, fan ska det ta mm. ett och ett halvt dygn att plocka bort det? Eller gjorde det sönder Ja, oh. <laughs> Ja, det var ett hårt tag. Ja. Mexiko anmäler Ecuador till, till internationella domstolen i Haag. Tror fan det. Ah. Konstigt alltså. De, mm, ja. Nej. Jo. Det är det ju inte. När Ecuador har stormat Mexikos ambassad och gripit Ecuadors förre vice president. Så det är väl inte så konstigt. Det var ju några som stormade in på, på Ecuadors ambassad i London och då var, bara in och gnälla. Så var det in att gnälla Ja. Så var det. Det var helt okej. Okay. är olika det där vet du är också ambassåder svenska ambassåden eller Ja. Det är det man ambassader och sånt överhuvudtaget. Ja, känns det inte som att det är liksom de här är, är, ut... det någon... ja, men, är det är, ja, är det tror... någonting annat än spioncentralen? Ja, jag tänkte dra det på den bogen också. Alltså, om det nu inte finns något utrikesdepartement, det är de som har de här ambassaderna alltså. Mm. Ja, och som klarar sig utan en underrättelsetjänst. Och det finns inga underrättelsetjänster som klarar sig utan en telekominfrastruktur som de kan snoka och smusla med. Revdunas tider tid är förbi. Ja, det är och på, det. Och posten, Postnord, alla vet ju. <laughs> nej, kommer igen, det är inget alternativ. <laughs> nej, nej, nej. Mm. Jaha, och den förra Swedbankchefen Brigitte Bonnesen kliver in genom dörren till Ja, Chering Rosenhanes palats på Riddarholmen idag då. Mm. Ja, jag vet inte vad vi ska säga om vi ska ta en resumé på det här. Att det börjar alltså någonstans med att Bill Browder från Hermitage Foundation, en rysk fond, där det är han som ligger bakom den här magnitsky akten där alla ryska oligarker ja. får sina grejer frysta. Ingen jublade så. mer än Vladimir Putin naturligtvis. Ja, och ja. Donald Trump. Ja, precis. Alltså. Ja. Och nu ska vi ja. sätta åt ryssarna och så vidare. Och den, här, ja, den där den kan liksom. ja, ni. Men... Mm. Och, och, och sen var det ju då ett rätt omfatt penningtvättande i Swedbank där. Obegripligt stora belopp, men det har aldrig blivit något sånt riktigt. Det pågår fortfarande utredningar, inte minst mot SEB och deras inblandning mm -hmm. i det här. Och, och det här är i och Baltikum. Har och, och, och. Och, och, hur har det här möjligen gjorts möjligt då att de har hålla på så där? Det har att göra med rättssystemen i Baltikum. Mm. De, de juristerna. De länderna vars juristlinjer finansieras av en välkänd svensk och globalistfamilj. Ja. Jag tänker inte säga deras namn, man får välja mellan de som finns. Ja. Ja men sådär alltså. Och mm. Frågan i det här fallet då, inte minst beroende på Per är e. Samuelssons närvaro i processen så kan vi väl gissa lite grann, lite blygt på i alla fall att Samarbetet med amerikanska justitiedepartementet och SEC, Security Exchange Committee, där, eh, på någon, eller Commission. Eh, ja, det, det har nog eh, pågått väldigt, väldigt, väldigt länge. Alltså. Och frågan är ju om Bonusen kanske rent utav redan från början alltså har varit på jobbet för att göra det hon gjorde exakt. Vi får hoppas det för hennes skull. Och jag blir inte förvånad om det är så det är. Nej, nej, nej. Men en sak jag tyckte var intressant med den här artikeln som jag reagerar på faktiskt. Det är, står mitt i här. Mm -hmm. Åklagarna Langroth och Merelius överklagade dock till hovrätten och nu ska saken avgöras i detta palats där Sveriges normalhöjdpunkt finns bakom mm. en gjutjärnslucka i sock. Det hade jag ingen aning om och det var så det goda och lite grann och så det där var ju intressant. Mm. Att de tog upp att det fanns just det. Ja. Men det handlar om det svenska rättssystemet. Ja, de hade ju... Vad ska vi ha för normalhöjdpunkter och grejer? Vilka rågångar ska gälla egentligen? Ja, lite så. Jag tror det var... Men ja, nu hade... Lite nu, så, nu, så, som liten, så att säga, anmärkningsvärd passage i det här så var det väl så att de hade en hovrättspresident i ungefär tre månader alldeles nyligen. Som blev rikspolischef sen. Uh. Uh. Och, och det kan ju vara så att åklagarna, Langroth och Murelius har, har ja, så att säga, klart för sig hur det här ska spelas. För I, och, hon var ju trots allt den här rikspolischefen, hon var ju trots allt uh, i, ja, Riks... <laughs> i, hon var riksåklagare innan hon blev så att säga, att säga hovrättspresident där. Hon har varit runt på en del ställen på mm. väldigt kort tid. Ja, men precis. Alltså. Mm. Eh, och... Ja, jättekonstigt. Alltså. För, för den här eh, har ju hållit på Alltså rätt länge. Och, eh, målet började i Stockholms tingsrätt hösten 22. alltså mm. Och då var ju ja, Petra Lund definitivt riksåklagare. Då var hon på bollen. Då höll hon på med ledarskapsutvecklingen. Ja, snäppt upp åklagare i största allmänhet. Mm. Det verkar så. Vi får hoppas. vi får ja, se. Får väl se vad det blir av det. där Det är det vi får göra. Ja. Faktiskt. Och... Ja, jag vet inte. liksom Det verkar som att man har då vävt den här väven under väldigt, väldigt, väldigt lång tid. För att nå de effekter som går ut på att motverka den djupa statens förekomst i alla inblandade länder hela tiden. Mm. Det verkar så, det verkar ju inte mindre så ju mer, längre tiden går och när man tänker på det så finns det alltså något annat sätt. Nej det gör ju inte mm, mm. Antingen får man göra så här eller så får man sätta tvärstopp och så militärdiktatur på hela planeten i stort sett. Mm. Och det, nej, det, blir det kommer ju bli det... jättetokigt alltså. ja, oavsett mm. vem som sätter in militärdiktatur. Mm. Om inte befolkningen är tillräckligt så nej, det blir fan inget bra. Mm. Alltså. Ja. Ja. Det är, ja, det är fantastiskt. Det mm. Konstigt alltså. Ja. Mm. Och, och jag vet inte liksom vad, vad man ska säga i den, i den meningen. Alltså med, finns, det, finns det ens en möjlighet att det blir så här konstigt om inte någon har tänkt att det ska bli just så här, tror du? Nej jag tror inte det. Men nej, det är det... ju tyvärr bedrövligt många som kan tänka sig att oh, det är så, det är slumpen och det finns oh. inga orsakssamband. Oh. Det, det, oh. det bara är som det är. Oh, oh. mm. Men nej jag har inte av den åsikten. Jag anser helt klart, jag, anser, jag har till och med gått så långt, så jag, jag brukar säga så så om man undrar vad någon tänkte förr i tiden om mm, någonting så är okay. det bara att titta hur det blev. Mm. Mm. Faktiskt. Ja, det verkar liksom. eller, så, eller, eller så tror man på slumpen. Nej, ja det är liksom. så mm. Intellektuell lättja kallas det. Ja. Mm. Dimitri Medvedev. Bär bad, bad, det. bad Cup liksom. Ja precis alltså. <laughs> Riktigt jävla ilsk ja. det ja Well well you respected leaders of the US and European countries. <laughs> ja och terroristerna hävdade då att de var lovade då ja, en miljon rubel i Kiev och, och, och ja. Och, och, ja, och Ryssland släppte ju en liten video nu, där mm. den cirkulerar på Xoger. Och som vanligt så kommer ju folk naturligtvis att skriva att det är ju fejk och de har torterat dem. Mm. och Ja, ja, ja. ja, ja. ja. Och, och... Ja, Medvedev. Han är lite barsk, helt enkelt. Han, han säger så här. alltså. Han är rent aggressiv. Ja, det, det, det måste man säga. Alltså. Ja. De verkliga uppdragsgivarna är ukrainska Bandera bas Bastards. Ja, Basta-Ortur. Era fosterbarn. Och ja. Och det är Biden, Macron, och Sunak, och Scholz och andra sådana här bödlar. Och vi glömmer inte det alltså. Nej. Nej. Och jag tror inte alls de kommer glömma. Dem. Jävlar, de kommer nog fan ihåg hela 1900-talet och kanske längre bak ändå. Ja. ja. Det tror jag. Och så verkar det bli rörigt då någonstans i, i eh, Azerbajdzjan där. Ja, det har du ju varit länge. Mm. Det är... Men det är kanske är på väg att rätas upp nu för nu säger ju Azerbaijan att de vill inte alls ha några amerikanska... Nej. Någon hjälp av jänkarna helt enkelt. Det är de inte så jävla intressant. Nej men vad konstigt. Ja. Och det där Baku och olja och... och vi kan... Vi, kan ja, vi har redan haft en föreläsning där Baku är med faktiskt. Mm. Ja. Uppkomsten att ja. det kalla kriget. kriget, kallade kriget. Ja, ja. Det är Nobel och det är Wallenberg. Och det är, nej, men det är Gamla kriget. vanliga liksom. Mm. Ja, det kommer man in på kryptomaskiner och allt möjligt mm. i Schweiz. Och, och, ja. och, och sen är det ju det där konstiga där med ukrainska krigsförklaringar och eh, Ukrainas rättskapacitet. verkar Ja, och Ukrainas men... juridiska status som självständig nation. Det, ja men mycket har, har Alltså Har Ukraina eh, som sådan någon rättskapacitet om det inte finns en så att säga, godkänd konstitution som omvärlden har accepterat? Utan kan, det går inte bara att och, liksom, ta över ett land och sen köra... Eh, Bandit... Inte det, för... ba... jo, för... i stan som på Haiti såklart men alltså men, men... Ah, Och om man ska... Kolla ha... på Sverige. Ja jo jo <laughs> visst. Ja <laughs> ah, nej då visst. Ja. Mm. Men det är ju jättekonstigt. Och nu verkar det som om de är... det finns handlingar som verkligen faktiskt styrker att det går lite smått med den här rättskapaciteten. Mm -mm. Det gör det. Det de siffrar ut lite grann eller nåt. Ja. Mm -hmm. Det är ju lite märkligt. Mm. Ja. Det är inte för vågat att att det blir en fortsättning på det där. Ja. Ja och, och hundratals kan ha mutats genom besiktningen. Det mutas alltså hej vilt här och var verkar som i det här landet. Verkar så. På den gamla goda tiden då var det väl en i Sätra där vill jag minnas. Så, så den, den besiktningen var bra. De, ja det var ett helrör i handsk, it, liksom som gällde där. Vi, vi hade ännu bättre här det tog faktiskt. Eh, ja, det, ja han fick komma till klubben och dricka öl ibland så släppte han in och rakade och allt möjligt. <laughs> och jävla trevlig alltså, jag, jag menar... Jag, också, jag, alltså, jag hade ju aldrig släppt in en hoj utan bromsar. Nej. Jag menar, var ju hugga Fan, det skitla han i. Ja. Jag, jag, jag kunde ju tänka själv. Men han ja, gjorde ju naturligtvis. Det var ju tjänstefel naturligtvis. Då. Ja. Jag menar, hur stor hur är chansen att åka först då? Ja. Vem anmäler den som släpper igenom din hoj <laughs> genom besiktning <laughs> ja, ja. ja, de är färre än man tror. Ja, så, så är det. ja det där är ju liksom ett... Eh, he, men alltså, så, he, det, hela, hela den byråkratin är ju liksom vad den är också. Så kan man väl säga. Hela, den hela den här kulturen i hela samhället, det är ju, fan, det är ju som du brukar säga, det sitter i tapeterna. Ja. Och här är det ingen som kliar någon annans rygg för att inte få sin egen kliad. Ja. Det görs det business. Ja. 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 Jag har inga kymmer med det. Det jag har kymmer med det är när folk förnekar att de gör det. ja det, Då har jag bekymmer. Liksom. Ja. Se vad du gör, och var ärlig mot det här. Uh, det kom förbi en sån här rare history fotos så då kom det liksom en... Ja, oh, Jag vet inte, det är en slags alltså En, nas en Nasseskoter, <laughs> liksom. <laughs> ja. ja. Det där var ju en udda pryl. Ja, jag vet inte vad... <laughs> Konstigt, liksom. Alltså. ja, Jag inte fan, alltså. Och... Propellerdriven snöskoter. Alltså. Ja. ja. men shit, Aha. alltså. Ja ingick tydligen stridsmanskåren, för den ing, ingick nog fan inte flygvapnet ändå. Det ja, nej, inte här. Men däremot så delade det, de ju hakkorset. Som... Ja. Ja, ah, ah, och så delade ah, de då på och ah. Det är ju det som är grejen. Ja. Och, och... Sen igår då så höjdes då den geopolitiska dramatiken rätt dramatiskt i Sundsvall. Och, och det får man säga, för då, då centern har Centern fått så klara idéer alltså. Och, och, och kräver nu att regeringen förstatligar och tvångsförvaltar den ryska ägda aluminiumfabriken Kubal i Sundsvall och det får man väl säga är lite speciellt. Det är och, och, ja, det får man fan säga alltså. Det får man fan säga. Och, och helt plötsligt, när, ni kommer ihåg det här med Ann Linde och den här presskonferensen med Sergej Lavrov, när Sergej Lavrov förväntar mm. sig då att eh, Sverige skulle se till att samarbeta och lösa de här frågorna kring Kubal eh, på ett bra sätt. Så, så, och det kan Specifikt man väl säga. Ja, just det. Och det kan man väl säga att det har man gjort nu. Alltså. Det här är ett genidrag. Alltså. Och, och man kan väl säga så här att, att eh, skapa ett momentum där Ryssland har eh, otadlig rätt då, att eh, ja, expropriera alla svenska företag i Ryssland och byta ut det mot en aluminiumfabrik som Sverige ändå behöver för sin egen mm. infrastruktur. Ja, det måste man ju säga är <laughs> ett... Men det är klart att de här företagen i kanske inte är så glada. Nej. <går> så kan det vara. Men, det, men det blir ju så, för det, så fort någon tar sig en rätt, när du tar den rätt så ger ja, du den också till andra. Vem fan ska klaga på att de uppför att, ja. att sig så som du gjorde? Ja, och jag, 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 drog, ja, ihop, jag drog ihop, det här måste han ju vara nöjd med helt enkelt, Sergi för fast han kommer ju säga att han är jättemissnöjd. Men, men, ja. Det hör ju till spelet, alltså. men med facit ja, är... i hand så kan vi nog konstatera att sällan har nog så mycket tillgångar kunnat tas i anspråk till en så ringa betalning. Där man dessutom har fått geospatial datainsamling på korruptionsproblemen i Sundsvall. Va? Och, och det kommer naturligtvis Donald Trump bli jätteglad för. Ja, ja jag vet inte, det där är liksom rätt så bra alltså. Ja, ja, för fan det är ju oh. nästan som någon hade tänkt att det skulle bli. så. Ja, men lite grann alltså. Ja, Faktiskt. Eller så är det slumpen. Ja, det är ju det alltså. Det är ju det. <laughs> Och, och, ja, aluminiumsmältverket i Kubali är alltså det enda i Sverige. Aluminium hamnar i svenska bilar, båtar och byggnader. Det ägs av ett av världens största aluminiumföretag som kontrolleras av den kontroversiella Putin-nära oligarken Oleg Deripaska. Det var han som stal Putins penna till att börja dagen med. Alltså. det är bara så, man, Shit, alltså. Men, men det svalde vi med hull och hår från första, första anslaget. Det gjorde vi, men, men sen gick det över. Ja. Det har gått upp <laughs> <laughs> är inte ja. lika över ja. längre. Ja. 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 Och Oleg Deripaska som personligen är under sanktioner i USA och EU har av USA anklagats för bland annat penningtvätt och mord. Gärningarna förnekar. Enligt ukrainska åklagare har Kubals ryska Modbolag Rusal Levererar råvaror till ryska vapenindustrin och bland, och bland Eh, Där i Paskas bolag finns även eh, ja, en producent av militärfordon. Och Nu kräver alltså så att man tar över det här. Och jag vet inte, Det, det kan man säga... Ja. Det kan liksom inte bli så mycket bättre och mer intrikat. Jo, det kan bli lite bättre. Det hade varit om vallan, Jag tog över det rätt. <laughs> ja, det vet jag inte. Jag tycker nog att det ska vara svenska staten. Alltså, ja. men, Wallenberg är ju alltså, men nej det måste det, gå igen. Ja visst. Det är inte med mig Ja. Men det hade fan varit något. <laughs> ja men då hade det bara blivit ett spelmoment till ja. Det behövs inte. Det är mer krångel eller något Det kan man säga så här. det känns inte som att vi behöver mer. Det är svårt att greppa Dessut Dessutom fick greppa vi faktiskt det här. lite... Vi fick ju faktiskt lite satir i svensk tv här i helgen också. Så. Ja, vi delar tillbaka. Vi, vi kommer till det. Mm. Ja, och, och det här är naturligtvis eh, fantastiskt egentligen. Alltså. Ja, Ove och, och Norberg ja. han, han skriver bara pennan och fyra punkter efter. Då. <laughs> och, och det är helt rätt. Alltså. Det, det säger allt. Alltså. Och då ska man veta att GIFarna... Ja, alltså, alltså, Oleg Han har ju lämnat bidrag då, till, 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 och sponsrat. Ja. Och, och, Ja, jag vet inte hur motkraven är, är specificerade så där exakt. Men, men de ja, finns nog. Ja, och de ja. består nog av någonting. Så kan man säga. Mm. Mm -hmm. mm. Och, och så får vi väl se. Ja, sådär. Och det är mitt universitetet, det är Giffarna, det är och det är fan gud vet vad alltså. Så mycket de har kommit åt antar jag. Eller han, eller hur man nu ska säga. Ja. Världens rikaste länder kommer upp där i en sån här, börjar då på, på 50-60-talet där och sen hur utvecklingen går. Det här är lite fantastiskt, USA det så till början och så vidare. Sen kommer oljeländerna och så här, men i slutet på 80-talet där då, då är det då kan man säga så här, då är det, det den fiktiva ekonomin, alltså då är det den finansiella ekonomin exploderar. Och, äh, att, att ligga i topp på den där listan och ha ett jättestort banksystem som Schweiz eller Luxemburg eller så Luxemburg låg ju länge överst. Ja. där då måste man tänka efter, vad är det här för någonting egentligen? Ja. Är det, är det ens... men seriöst hålla på sådär. Ja, men det är ju jävla svårt att tänka efter och en sån här grej om du inte har lite monetärmekanisk ja, men Varför kan inte bara alla sitta och köpa och sälja pengar till varandra? Det, det är ju varför kan inte alla vara tatuerade? Ja, jättekonstigt. Ja, Faktiskt man, man, man måste tänka i sådana termer, annars går det inte. Ja och det är obegripligt Man måste tala om det. Men, mm. Ja men det så man, om man tittar så här. Någon, någon som herr Fredensson här har lagt in en LO-boss. Flyktingar kan ge Sverige superekonomi och det är Torwaldsson de har bildat. Det är, är Torwaldsson de ja. Men, men, mm. men hur så liksom? Va, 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 hur då? Var, var, varför, varför vänder man sig mot det? Men man vänder sig inte mot att eh, Ja, Schweiz är världsledande med BNP per capita. Vad är problemet? Om man fattar det ena måste man väl fan fatta det andra? kan man tycka. Det, det kan man tycka ja. ja. det kan man tycka. Men det vet du själv. Det är inte, det är inte lätt att veta vad andra fattar inte. Nej. Nej, nej. Ja. Men absolut. Det kan man absolut tycka. Och idag så landar Sergej Lavrov i Kina. Och ja, de ska prata om en massa saker, inklusive Ukraina-krisen och eh, situationen i Asiens havsområdet där. Mm. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Det verkar som att de kommer jättebra överens. Ja men samtidigt så har jag såg, på, det var igår såg jag igår att Kina och USAs militär har ett möte. Som ja. beskrevs som väldigt kandid och utvecklande. Det får se. Men man ska väl inte helt kanske utesluta att militären i USA kanske inte riktigt representerar herr Under Uttrycka vilja. Int, inte alltid tankar. jämt och hela tiden. Ja, Nej. Nej. Och sen har vi ju det här med om det nu motverkar stora den djupa staten. Av militär i grund och botten, då är det mm. nog fan en militär allians. Mm. Ja. Ja. Och den verkar ju vara ledd då från USA, har ju en framträdande roll i alla fall. Mm. Detta. Och jag tror inte de missar Kina för det är inte det minsta landet militärt. Och, eller minsta på något sätt. Nej. Och, de och De missade inte Indien heller och de missar inte nyckelspelarna och Ryssland. Inte ens för Indonesien tidigt. missade de. tror Jag Jag tror inte de missar Indonesien heller. Och de har, även, de har inte missat något i Sydamerika och inte Afrika heller. Nej. Faktum är att de har hela den delen av världen. Alltså Brics representerar ju för fan snart tre fjärdedelar av allting. Mm. Ja. Människor ekonomi och ekonomi. Mm. Ja, Och Elon Musk kan stökade i Brasilien han. Och det ja. kan jag förstå. Ja de, ja, ja herregud, de vill ju sätta lagar som ja, censur deluxe helt enkelt i kubik. Det är, mm. är nu. Ja. Och Musk vägrar ju då. Mm. Ja, det är inte en överdrift att påstå att eh, Brasilien står på randen till diktatur då i händerna på en totalitär högsta domstol med en domare mm. som heter Alexander de Moraes. Ja, nästan Morales. Ja, nästan faktiskt. Mm. <laughs> nästa. Och naturligtvis får ju då Musk chansen att glänsa lite med, men principen betyder mer än vinst som man säger då. Bra, ja. Dissa han fan inte på något sätt. Men det är ju givet att det kommer. Mm. Det är en folkupplysning. Ja. Och den före premiärministern Peter Pellegrini vinner andra och avgör omgången av presidentvalet i Slovakien. Och det kan innebära en, en mer ryssvänlig och Ukrainakritisk framtoning för landet. Det kan göra det. Ja, det kan ja. göra det. Ja. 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 Mm. Så ja. Ja. Det är, bara, det är bara att konstatera det. Ja det kan ju det. Mm, det kan ju det. Och det, ja, och det är ju mindre bra då för sammanhållningen i EU. Det kan man säga. Det kan man ju. Sen vet inte ja. jag, Slovakien är säkert med något också eller? Ja det tror jag. Ja men se där ja. Se det, ja. Nej, jag är inte säker alltså men jag tror att det är så. Nej jag vet inte på rak men det, det tror mm. jag med. Faktiskt. Mm. Ja, ja. Jag, tror inte det fan, jag tror inte det är något. Ja. Är det något? De gamla forna, forna östländerna som inte är med i Nato idag. Ja, Ukraina. Ja, det är Ukraina då. <laughs> de får alla vapen istället. Mm. Ja, ja men. men de får ja. inte vara med. Mm. Och ingen har tänkt. Ja. China providing geospatial intelligence to Russia, US warns. Ja. Mm. Mm. Vad ska vi säga? Alltså, Vad ska vi säga egentligen om det här? Alltså? Vilken ja, okay. överraskning. Vilken överraskning. Ja, det är vilken överraskning. Jaha, dels vilken överraskning så kan mm. vi säga att vi tycker det är ganska bra. Ja. övrigt kan man väl säga att USA hotar ju då med sanktioner mot, mot Kina om de inte lägger av annars. Mm. Kina naturligtvis kryper in mm. under köksbordet och stoppar tummen i munnen. Nej. Ja. De gör inte det. Så, mm. Och det är som Sven, Sven Wollander skriver här, det är bara att sätta in stationen och Kina med. Ja, USA som sagt var hotat mm. Och Kina bryr sig så mycket troligtvis. Ja, faktiskt alltså. Ja. Och du hade ju när men vi kommer till den också, den kinesen beskriver Och när var Kina i. För mm. mycket, mycket snyggt Ja. Och sen är, är det lite historik då, ända bak till 1654, alltså sex år. Efter Westfaliska freden när nationalstaterna föddes i Europa. Mm. Mm. Och, och då kan man säga så här. Då, då var, nu var det liksom Oxenstierna stod det i hela Europa. Där och, ja. Nu stod det Oxenstierna ja. ja. Och Europa ja. var blått och gult. Ja. Och det verkar ju precis som att liksom det här, den historiska aspekten av det här Ukraina då, den saknar inte liksom betydelse Nej. faktiskt. Mm. Och påven är inblandad i det där också. Och Precis så sagt, som det vore, jag, jag tycker det vore fantastiskt om vi fick en svensk påve. Ja, och, och en svensk NATO-chef. Väck inte mina förhoppningar nu. <laughs> jag tycker det vore jättebra. <laughs> ja, alltså jag hade jublat. Ja, men äh, jag vågar inte ja, hoppas på det. Skulle det, vara kul, det är för mm. äh, Ja, faktiskt. Jaha, och de här ukrainska dykarna Som sagt figurerar i, i flera olika sammanhang. Så där, och hur, hur det är med riktigheten i allt är det här det vet vi ju inte naturligtvis. Men det, det verkar som att det ja, figurerar massor med uppgifter om vad de har gjort, exakt vilka de är och så vidare. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Och, och det, hur man än gör nu hela tiden så verkar det liksom komma tillbaka till samma sak från olika håll så här. Mm. Och, och ja, jag vet inte. Men, men, men på något vis så, det blågula där, ja, gammal svensk by och allting. Mm. Ja, jag vet inte. Tre hedersambassadörer och nej, Ja, Ja, ja. ja. Och, och nu börjar det bli riktigt kornokopiskt alltså det här med Nato och att sätta en, en, en Nato-bas eller motsvarande då på Gotland. Alltså. Och det, det är... Det, då är vi i, i liksom det nukleära hårkorset direkt. Alltså. Mm. Och då kan jag inte låta bli att tycka nu är det jävligt alltså, Nu är det inte mycket som saknas alltså för den här jävla romanen ska liksom... Ja. Mat materialiseras. om säger mm. så. Och optiken, Man ser liksom optiken materialiseras nu. Det ser lite lustigt mm. ut faktiskt. Det måste jag säga. Mm. Och, och det är klart att ja, det finns och, det är folkbildning alltså. Och, och det, är det är klart att jag tror, jag tror de sprängde två laddningar någonstans över Ålands hav eller sådär. Och, och svenska befolkningen skedde ner sig på sekunden. Liksom. De tog inte upp något krigande där inte. Nej. Och det var, inte, det var liksom, inte, vart ingen, vart liksom ingen skada av det där heller. Så det var... Ja, man vet ju inte. Det var ju tur. Mm. För hade det blivit det så kanske stridsviljan hade växt lite mer. Ja, precis. Mm. ja. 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 Ja, frågan kommer från en Mike Hunt. Här. Hänvisar kallt till Lars Wilderängs webbsida konukopia.se eh, när han nämner just konukopia. Eller är det något annat? Svaret på det är att Lasse Wilderäng då har skrivit ett antal, eller eh, ett par romaner va? Om, om, om de här olika casen. Och, och, och själv är han då en, han är ingen stor beundrare av mig kan vi säga. Så där, det, det kan vi, inte på. av Putin heller. Nej, nej, det är så, men frågan är om jag är inte är värre. Alltså. För han, vill, han vill fortfarande inte kännas vid det här med att det är bankerna som skapar det allmänna betalningsmedlet genom att skapa lån. Det, det vill inte han fan höra talas om. Nu vet det fan om man ens kan. Men det, man, det man går han han här är ju ja, 15 år sedan kanske eller mm, ja då, då, jag, då, var ju då, då var det liksom, då var jag bara jag galen när jag sa de här grejerna. Ja, men, men nu är det ju lite annorlunda faktiskt. Och, och, ja. ja, nu står du ju faktiskt på Riksbankens hemsida att det är affärsbankerna som skapar pengar mm. som lån. Mm. Så vad fan. Det måste man till ja. och med ha. Nu är, är så... nu, nu är det Vildräng som stödjer ja, regimen i Kiev. Mm. Inte, jag. inte jag. Mm. Det är jag som börjar normaliseras på nätet. Mm. Inte han. Han Nej. blir bara mer och mer extrem. Ja. Vilket händer alla som kramar ett sönderfallande system. Mm. Det blir bara mer, ju mer systemet faller samman och ju mer folk kramar desto mer extrema mm. är de ju, blir. Mm. Mm. Är ju. På tal om extreminister och sådär. Mm. Mm. Ja, så kommer vi då till den här Kina-England-frågan då. Mm. Och, och kinesen svarar på ett kinesiskt vis artigt återhållsamt med korten nära kroppen alltså. Mm. Mm. Och hur snyggt som helst. Ja. Han får frågan då, konkurrerar vi med, med varandra? Nej, säger kinesen. Vi är ledande i det och det, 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 det. Vi konkurrerar inte. <här> <här> <Konkurrar>. <här> Borta, väck. Ja. Men vi vill fortfarande göra business med er. Vi vill ha vi andra... Ja. Ja, ja det, det är otroligt Otroligt snyggt uttryckt. Ja. Så är det liksom. Väldigt, väldigt vackert. Ja. Och, och Brit eller britterna utgör inget hot mot Kina? Nej det är klart de inte gör. Nej det gör de inte. Här ska genom söndringens slut alltså? Mm. Mm. Det som söndras, eller ja det är det inte heller för nu, nu söndras den djupa staten mm. för att ja. andra ska härska. Så, mm. så kan man också, så här, men. Däremot så kommer inte det vara modus operandi i framtiden för Nej. att härska. Vladimir Putin tar ett anslag på religionen och kristendomen här. Mm. Och, och det är lite intressant faktiskt för det här dyker upp och vi hade det upp det där med de här profetiorna. Och... Men, men det är väl bara Conny och jag som... Ja, i hela internetvärlden som har den här tagningen på det i, i det här sammanhanget. att De har rätt till sin religion, folk alltså. Det är, som individer. Det är liksom inget att snacka om. Mm. Ja, och, och, men kanske det är så att de här religionerna har förvanskats i en eller annan omfattning för att kunna användas som styrverktyg för att utöva makt alltså. Och då kan Om nu har varit ledande för människosläktet i tusen, så kanske det är så, ja. Ja men man kanske, vet jag vet inte. Det. Nej, det vet man inte. Men sen har vi det mest fascinerande men tro, är just att mm. den är enskild, ja. även när den är organiserad. Det där är jävligt bra ja. för att förstå. Mm. Ja och, och det här har ju varit viktigt då för att eh, ja, formateringen av världens religioner och, och eh, vad som blir traditioner och kulturer i respektive länder och så vidare. Och det, och det här gäller ju inte bara kristendomen, naturligtvis. det gäller ju nej, nej, nej. Alla, alla religioner. Mm. Och det, det kan inte vara så märkvärdigt alltså att eh, man kan hålla fred som det var ungefär en, en stund innan det här jävla sykes avtalet eller Roden till runda. Mm. Mm. Att då den här äh, ja, frimicklardåren där ja med stora mustaschen, vad fan de, heter, ja. lyckas räkna ut att det kommer att bli krig då. I, ja, ja, bara, Pike. Pike, Pike. Albert Pike. Det var ju ingen intellektuell prestation på det så. Nej, men så alltså. Oh, han kunde förutsätta, men jag har ju planerat det <här> så. Det är inte, inte så att det kommer att bli så utan anledning. Jävla idiot mm. liksom. <här> ja. <här> ja. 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 Och. Ja, det, här, det här med att liksom, eh, och, och, och hålla på med utbildningar, med instruktörsutbildningar som Sverige håller på med i Ukraina till exempel. Att ta hit ukrainska milisförband och utbilda dem här och så vidare. Mm. Jag vet inte. Jo, det gör du. Ja, det gör jag. Kanske. Du vet precis vad du tycker om det faktiskt. <laughs> <laughs> Exakt på millimetern. <laughs> ja. Precis mm. alltså. Och, och, ja. och, och de matar på ryssarna med de här historiska bevekelsegrunderna till varför det här, den här Ukraina-frågan faktiskt inte egentligen är någon fråga på det viset rent rättsligt. De har ingen rättskapacitet och den historiska aspekten av det här är ju han ingenting bättre ur det perspektivet. Och, Nej det är ju med det igen med och det, det är ju deras hållning och mm. Svårt att argumentera emot den. Nej men alltså det, var, det vart ett socioekonomiskt moras där efter Och mm. det, det här blev någon sån här konstig grej efter. Och, och det är klart att om man ser till vad som skedde parallellt eller hände parallellt i Ryssland där. Och då kan man ju säga att då vart det en jävla migre, migration av Ja, penningkåta oligarker som skulle investera stort där då och, och roffa åt sig allt som gick då alltså. Mm. Mm. Och, och det är klart att man lät ju inte Ukraina komma undan så där, apropå ingenting, utan det såg man ju naturligtvis till att lägga fingrarna på. Och det är ju klart att då vart väl inte den här så alltså att säga ja, folkrättsliga processen kanske helt eh, Mm. Uppfylld Jättesä eller ja, tillfredsställd? Nej, men... Eller... Ja, men så alltså. Det är lite, ja, det, det, så. Det, det, den lämnar lite i, i, i övrigt, och övrigt så. Mm. Så, kanske. Ja, Så kan det nog allt vara faktiskt. För det var alltså en köp 2014? Ja, det kan man ju säga faktiskt. Det kan man ja. faktiskt säga. Ja, och, och storbankerna satsar på en kampanj som heter Svårlurad alltså. Och där sitter, och där sitter den här flinande liraren, vad han heter? Hen, Jens Henriksson, va? Jag Tror jag han heter den där till höger. Och så sitter då Nivea där till vänster. Göran Persson och bara en bild på Jens ja. Henriksson och, och Göran Persson gör ju att befolkningen ja, får ju kvällningar alltså. Ja, nu projicerar du nog en del, men jag kan ändå inte mm. säga emot det. Mm. Det blir nog inte bättre heller när Swedbanks ordförande Göran Dryg Persson mm. på senaste mm. bolagsstämman alltså står och kläcker ur att det gör ont in i hjärtats rot. Han mm. har hört som de här bedragna kunderna. Ja. Mm. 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 Det tror alla på. Ja, alla alla, alla det. köper det rätt. Ja, ja han är ju och Göran, liksom Göran. Du är en... inte. Ja. Ja. Den... ja, vad ska vi säga? Googlar man ordet empati så får man upp en bild på Göran misstänker jag. Ja, men lite så. så kan det nog vara. Mm. Mm. Faktiskt. Ja. Och ja, Tackar Karlsson där och eh... Ja... Mm. Ja, ett potpurri av hopklippta... Mm. Ja, olika gäster har han pratat med. Det är vaccin och det är... Mm. Israel och det är Haiti. Och det... Mm. Ja, men det... Haiti, det är det jävla konstiga grejer som. Haiti är ett jävla mm. konstigt ställe, ja. Finns det några svenska I... företag där, tror du? Jag vet inte men du frågar om jag trodde och ja, det jag <laughs> det, Om de nu är kvar nu för tiden det, det kan man ha. Ja. Ja, har de någon det, gång satt händerna eller tänderna eller klorna i mm. någonting det är som havsörsvalsen Men ja, kära ni sådana klor sitter i. Man blir aldrig, mm. aldrig, aldrig fri. Alltså, ja. mm. Samtidigt så vet vi ju då som ja, i Turkiet till exempel så bara swish och försvann <laughs> ja, då, <men laughs> det, det var styck, lite, lite, anna, lite annorlunda då kanske. Där. Det är, det. Mm. det är ju det. Men då hade han tagit, rik, sagt, då hade han tagit Riksbanken också. Det har han gjort ja. Mm. Då, jag vill inte ens ha i en Riksbank. Det vet det jag däremot säkert. inte. Ja. Nej. Men eh, å Men. andra sidan så de, är de säkert i skatteparadis. Så, det... <laughs> så skulle det kunna vara faktiskt. Ja, det skulle mm. kunna vara. Spännande fynd på regalskeppet Äpplet. Ja, man hittar den här mm. båten innan Vaxholms fästning. Det här är jävla speciellt alltså måste man säga. Ingen vet vetat var den ligger. legat. Det är naturligtvis mycket skitsnack i det där så det liknar ju ingenting. Alltså. Ja. Frågan är ju egentligen med Vasa är med Är det verkligen som de har sagt allting hela tiden? För om man tittar på artilleriets historia så kan man ju tänka sig så här, var de så dumma som de talade om innan vad de hade då på den tiden? Och det tror jag inte de hade uppnått. Ja, de, de har inte kommit på ordet överraskningsmoment ännu. Nej, det var de de inte nej, sådär. nej, så därför fanns nej. inte det helt enkelt. Så, så fort de kom på något nytt så, så talar de om nej, det. Alltså, de men de men, men. Är, ordets krigslist då, inte det är någon sån här, inte det äldre det? Kanske, det kanske inte gällde andra saker? Jag vet inte. Ja det gällde nog andra saker. Det var, ja. det var innan de började skjuta med krut. Jaha. Då, då ja, var man också. tvungen att vara listigare. Mm. Men sen när krutet kom så var man tvungen att bli ärligare då. Det mer sportsligt. Mm. Så, så tror jag. Mm. Eller nåt. Ja. ja vet Vad ska man säga? Ja. Jag delade en sån här när vi sitter med vita kavajer och så prydliga ut och, och konstaterar mm. att det här, mik det här micklandet med siffrorna alltså. Där, där är lite, det måste jag säga är lite speciellt, för eh, jag, jag hade då någonstans runt 7 500 följare innan de tog bort att jag kan se det längre. Nu har de inte bort det. Men så har jag, har jag på en Gmail funktion då, så, så, så alla följare som kommer, det kommer kanske mellan 10 och 30 om dagen. Då, det är ju liksom en, en, ett bra flöde in så där. Nu kan inte jag se det, men om man, om man tittar på vad man har i förhållande till statistiken och så där. Så, så kan man säga, nu är det något som har gått väldigt konstigt med den här statistiken. Jag tror jag tror inte bort interaktioner och visningar om jag säger som så. Jag är rätt så säker på det. Det, det. det får man nog säga. Alltså. Det hade inte förvånat? Nej. nej, det är ju det. För, för Det finns ju liksom rätt så många fler som tittar på det. Det är det som är så konstigt. Mm. Mm. Men, men det är ju inget konstigt naturligtvis. Det, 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 och det måste ju vara så i den här tiden också. Det måste vara. Jag har pratat med två människor nu på ganska kort tid som är ute när de jobbar och så och träffar väldigt mycket folk. Mm. Och, och, och bägge säger liksom det har aldrig varit så moget som det. är. De får ju frågor nu för tiden. Ja, bara det. Mm. De får frågor nu för tiden alltså. Mm. Mm. Ja. Svenska mm. försvaret hyr stugor kopplade till Kreml. Ja, vad ska vi säga? Det otur. Har de, har de ingen känns som kollar upp saker? Eller vad... Nej, jag vet det, fan. Det löjligt, så löjligt inte klart Eller får de procent? Ja, var det, var det dåligt med de där stugorna? Eller var, liksom, var de avlyssnade? Eller... Ja, mm. jag inte fan alltså. Mm. Eller ska de beslagtas jag... kanske? Då, eller? Ja, men Stugin. det är så här att en av stugtomterna ägs av Viktor Sajgin. Ja. Han, han är från Putins parti och har nära band till ryska militären. Ja. Nej, oj, det... Nej jag vet inte. Det, det var, det var roligt, roligt fast det här som här. Ja, ja. ja Exakt va. Den här, ja. här nivån alltså. Det... Ja. Ja Region Östergötland öppnar för och köpa el producerad av kärnkraft, en förändring som enligt regionledningen kan spara 4 miljoner kronor per år. Då. Och, och, och vi tror väl lite fräckt då att det har väl ingenting med Marviken att göra i alla fall. Men annars blir det väldigt åttis också, man kan prata om sin jävla miljön eh, ja, ja mycket ja. Jag vill. Ja. Ekonomin ja. styr, är det jättesvårt mm. att se? Eller? Ja, lönekrasch ja. i banken Sen kan så... de ha det stå där så här, och vi tar ett steg tillbaka. Ja men så så. Lönekrasch i banksektorn. Ja. 11 000 per månad efter skatt i, i Hongkong. Hong ja. Hong ja. Men vad, vad konstigt. Ja. Ja, en av de snubbarna jag pratade om, han var här igår och tjatade lite grann. Sådär. Han, är, är, han har ett stort företag också. Sådär de. Som man sa, två gånger om året så bjuder, brukar han bjuda in bankkontoret så de får ja, titta vad han sysslar med. Och, så, och, sådana grejer. Mm. och nu sist så kom bankdirektören med. En, en, ja, en dam i 40-årsåldern som var chef för hela, ja, hela Västsverige. Typen och, sådana. Ja, mm. som helst. och det första hon säger är att liksom, jag blev varnad för det här. Ja, så, vad då då? Ja, du, du säger massa saker och kan massa saker. Så. Och ja de är det hela dagen och han säger ju vad han säger och sådär och det är ingen som säger någonting. De är bara mer och mer fågelholksliknande. Och till slut avslutar han allting, eller om man säger det händer rätt och jag Det spelar ingen roll. Han frågar henne, så här, vad ska du jobba med så? Här. Och sen åkte de hem, så här, halv tio på kvällen så ringer hon till honom. Uh -huh. Och så, här, så här, liksom, jag tycker inte kunnat släppa den tanken, jag hade massa saker att göra, jag åkte inte ens till jobbet, jag åkte hem. Så det händer saker här i världen. Med. Aha. Ja. Börjar hans namn på F? Filip? Gör det det? Ja. Nej, inte Filip. Nej, men du, F, bokstaven F börjar på ja, ja, ja. Ja, Jag kan inte säga bokstavs... Ja, det var ju förresten, det var, det var förresten uppe i Svenska där om man kunde det här ingen Namn mm. då. Ja. Okay. ja. Ja, men ja, till exempel Cesar Adam eller var det nu Johan, mm. Ber Johan Bertil och så vidare. Sådär. Mm. Jag, jag kör ju gärna fortfarande när jag satte ja, Som satt det när man var 16 ja, år när man var till sjöss. Alfa. Delta India Yankee. Andropsk ja. signalen som min första fartyg. Kommer jag ja. ihåg än man. <laughs> Varför fastnar sånt? Ja det kan man fråga sig. Mm, det kan man. Ja. Men på tal om det. F hälsa så gott ja, tack. Ja. Hälsa tillbaka vid tillfälle. Det ska jag göra. Han ja. lämnar lite på. Också. Jaha, sådär ja Ja eh, Ja Vad ska man säga Luciana, senaten där Ja go, he, de, de är så inte så vi... pigga på överstått Inblandning Ja, jag vet fan alltså, Jag vet fan Jo då Du vet, du kommer igen, du är aldrig ordlös du vet. Nej, nej, nej nej Nu blir jag ordlös i alla fall ja, Nästa är ännu bra alltså Kulturdebattar, nu ska coca Colas vd bestämma vår mat. Och, och, ja, när, när vi... Nu är det optik för döva, döda och blinda. Ja, precis. Alltså, det, det, det egentligen har inte så mycket att säga i de sammanhangen. Alltså. Ja, jag, jag känner mig lite sådär som Ja, på, man skulle vara liksom så här sagoberättare på ett dagis. Liksom, och, och, och så. Mm. Så. Och jag tror ärligt hållat, att inte den publik som vi har behöver få det här förklarat för att det här är precis det jag sa. Ja men det, det, det är det, inte för utan Här är det mer frågan om när det här kommer i tiden och vad som kommer parallellt då va. Och om man tittar att det här kommer då. I, i, ungefär samma andetag som Anna Kindberg Batra eh, anställer folk på löpande band, band ja, i parti och minut då, för, för ganska höga månadslöner och sådär. Och, och, och rimligtvis inte kvalificerade att bedöma och, om, om de överhuvudtaget duger till något alls. Alltså, så. Uh, ja, och känner ju dem? Ja, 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 för fan, det är klart. Mm. <laughs> Exakt så. Ja. Ja. Och när det kommer i samband med det här att coca Colas vd då ska vara den ledande när det gäller folkhälsan och, och eh, taget Och det här är parallellt då med att i England nu har det kommit en undersökning där man visar då att de är extremt feta och äckliga i, i okay. det landet. Och så där. Och, och, det har att göra mycket med processad mat och sådär. I Sverige var det ja. mer oklart om den här processade maten faktiskt var dålig eller inte. Det är ja. däremot helt klart att två tredjedelar inte kan göra värre. <laughs> ja men det var ju ganska mycket <laughs> mentalt också. Ja ofarligt. det är ju du liksom det, ja, det. Det är ju det här liksom. Nu, nu måste man ändå tänka till här va? när, när, när den här kommer. Att, är inte det här lite övertydligt? Och, och, och inte ens en riktig, ja, så att säga prostituerad eller prestituerad Eh, journalist då eh, mm. kan ju värja sig från att försöka vara lite torr. Han måste vara torr. Alltså. Klimatpolitiska rådets senaste rapport var temligen unik. Det börjar ju torrt och bra. Eh, torra konstateranden om att regeringen ger en missvisande bild om målet om netto noll utsläpp och att dess påstående brister i saklighet var kansli svenska för att beskriva att regeringen bryter mot klimatlagen och ljuger för att dölja detta. Ja, efter denna vetenskapliga käftsmäll är det inte svårt att förstå att regeringen passar sig för oberoende expertgrupper när de nu tillsatt ett nytt råd, den här gången för att utarbeta vad de kallar för livsmedelsstrategin 2.0. Ja, det är med en sammansättning som gör att de lär slippa pinsamma rapporter där finns inte en oberoende forskare så långt ögat når och naturligtvis inte heller några småbrukare, konsumentorganisationer eller representanter för de anställda. Istället består rådet av ett dussin tunga direktörer från livsmedelsindustrin. Det är ingen slump. Det är samma organisationer och företag som lobbar fram förslaget att skapa detta råd, med landsbygdsminister Peter Kullgren som ordförande, är det närmaste att betraktas som en välfinansierad lobbyorganisation för livsmedelsindustrin med säte i regeringskansliet. Föga för förvånande är de ingående industriföreträdarna också mycket nöjda. Bubblande av entusiasm rapporterar Livsmedelsföretagens ordförande och tillika Coacolas VD Sofia Eliasson Morsink att rådets första möte var jättebra och att hon ser fram emot hur hon ska kunna stärka konkurrenskraften inom primär och producentledet. Att sätta Coacolas VD på att utarbeta ut att arbeta livsmedelspolitiken är som att sätta eh, ja, Coca-Colas VD på att utarbeta livsmedelspolitiken. Ja, mm. eh, representanter för Snacksproducenter, och läskedrycksjättar och godistillverkare har alltså fått regeringens uppdrag att dra upp ritningarna för vad det svenska folket ska äta framöver och syftet är kristallklart att öka konkurrenskraften, alltså vinsterna, för livsmedelsindustrin. Det går liksom inte att göra satir över det här alltså. Nej, Nej. det är inte sant. Ja, det är fan inte ja. Att sätta Coca-Colas VD på att utarmeta livsmedelspolitiken är som att ja, alltså sätta Coa-Colas VD. Och, ja, det, det går ju liksom inte. Det, det, det är så dumt bara. Alltså. Ja. Är, är det bara en reflex, ett reflexmässigt bejakande av, av allt industrin föreslår? Är det månne en, en finstilt del av det nya DCA-avtalet att Sverige ska garantera att de kommande 17 baserna eh, får ett oavbrutet flöde av kok liksom. Ja. Samtidigt i en annan del av verkligheten där vetenskap och ens, expertis än så länge får ta utrymme av Folkhälsomyndigheten och Livsmedelsverket fått uppdraget att utarbeta nya mål för att ja, 2035 ge Sverige en hållbar och hälsosam... Ursäkta <tryck> <tryck> mig. <tryck> En, håll, en hållbar, ja det är ju måste jag nästan, jag höll på att säga, att det sen att man inte spydde också. Ja. Att ge Sverige en hållbar och hälsosam livsmedelskonsumtion. Och, och Jag vet inte, att, att vi ska äta för att hålla på, och det ska vara födoämnesersättning och, och inte för, ju mindre av allt annat än födoämnesersättning alltså, desto bättre är det. Vi ska inte hålla på, det så, så lite slitage på organismen som möjligt, det är det bästa möjliga. Hela tiden. Jag förstår inte ens alltså, varför det är fråga. Det är helt skrämmande att man ska behöva föra diskussioner om det här med folk. Nej jag har så tråkigt så jag äter ja. säger de då. Jaha. <laughs> Men jag visst, fine ja. det förlaget. Ja. Det är ju vill. Bland de rimliga och vetenskapligt väl underbyggda mål som de här myndigheterna nu lagt fram finns bland annat en minskad konsumtion av kött och en halvering av konsumtionen av näringsfattiga livsmedel, alltså sådana sockerstinna snacks och snask och läskedrycker som tillverkas av företagen i det livsmedelspolitiska rådet. Säkert kommer att anta dessa goda men till intet förpliktande folkhälso och miljömål. Eh, 2035 är ju så långt borta. <laughs> Samtidigt sitter den ansvariga ministern själv tillsammans med de framgångsrika lobbyisterna i livsmedelsindustrin och driver den verkliga matstrategin åt rakt motsatt håll. Som coca vd helt korrekt sammanfattar det handlar den strategin inte om att förse Sverige med bra och nyttiga livsmedel producerade på ett hållbart sätt utan se till att industrin får fria händer och att göra största möjliga vinst. Om regeringen låter detta ligga till grund för sin politik blir livsmedelsstrategin 2.0 som ska antas i höst ännu en triumf för en företagslobbyism som får ett allt större inflytande över politiken. Man kan sätta kolan i halsen för mindre. Mm. Ja... Ja, det, är bra, det är närmast häpnadsväckande inte all den där skiten är förbjudet. Ja, det är faktiskt. Det är det. det är ju helt otroligt. Ja. Faktiskt. Det är det. Allra minst är utsatt för en jävla massa restriktioner. Du är ju bara att titta på, ja, men alkohol och cigaretter till exempel, tobak. Och så. Ja, och allt annat sådär som, så... Men, ja. Nej, alltså, det är helt bizart att leva i en värld när du går in för att köpa mat i en affär. Det är fan inte fem procent av det som är ätbart egentligen. Nej, vet, nej, det är vet, helt jag, otroligt. Jag, alltså jag vet, vad fan ska man säga? Det om, hur fan kunde det bli så här? Ja, det kan man fråga. Det beror i alla fall inte på att befolkningen har varit allt för medveten och upplyst. Det tror jag inte. Nej, så det inte och vägen härifrån den går nog via just det tidigare nämnda alltså. Ja, oh, om oh. det är felet så måste det också vara lösningen. <laughs> Eller oh. om det är problemet oh. så måste det också vara lösningen. So, oh. Oh. Så lustig i tiden, herr talman, NATO, en påskfest. Ja, oh, just det. Ja. Oh. Vad finns att säga egentligen nu? Tack. Oh. Det kan man säga efteråt. Det. det kan man alltid den säga. Är... Mm. Och den är... Den är värd att tacka. Ja. Jag vill se fortsättning också på detta. Jag vill inte en jag vill det Nej. att det ska vara en engångsföreteelse. Det är nya tider verkar det mm. Ja det är mycket nytt. I Norge är det konstigt det här med Har de möte utan kungen helt plötsligt? Ja. Mm, som är tydligen sker väldigt, väldigt sällan. Alltså. Ja. ja det där vet man inte. Och nu hittar de guldföremål då i Danmark kopplade till romarriket gör ju att historisk historieskrivningen hamnar liksom... Ja, lite skevt blir det ju. <laughs> Ja. Det är, blir det. Tror du någon har ljugit om historien? Det, är jag. det tror jag. också. Jag håller faktiskt med Napoleon Bonaparte när han, han sa, jag tyckte det var jävla skarpsinnigt sagt när han säger att historien är historie, en samling glömner som har kommit överens om. Det ligger jävligt mycket i mm. det. Mm. Och med det sagt så vill jag också, som jag har sagt förut, kultur är alltså historien vi berättar om mm. oss själva för oss själva. Ja. Och det gäller både på individnivå och då naturligtvis kollektivnivå. Ja. Mm. I Svenska Dagbladet kom det häromdagen då en konstig artikel. Låt Putin raljera, är ingen anledning till att misströsta Hugo Renberg. Det här var en väldigt speciell artikel, det är lite lika speciell som de andra. Det är konstigt att de kommer så här i skov, liksom. De <laughs> Kommer liksom. <det> i flock. <laughs> är det inte det? Jag tycker det inte det är konstigt? <laughs> ja, det är bara på ja, jag, jag, tycker, jag tycker det är helt obegripligt liksom. Ba. Eller kanske inte. Nej. Ja, äh... Ja, ja, det var lite oväntat faktiskt, men en visst, välkommet är det ju alltså. I Pliktverkets rapport konstaterades att två tredjedelar av alla unga svenskar inte går att kalla till mönstring. Putin har därför en ny strategi utan att ens behöva tulla på vapenförrådet. Om, alltså, eller, ryssen kommer, om inte redan till pingst så förmodligen till jul. Överbefälhavare Mikael Budem gjorde denna dystra verklighet tydlig redan i januari i syfte att mentalt förber förbereda oss på en invasion. Därför var det förstås nedslående att läsa Pliktverkets rapport förra veckan där det konstaterades att två tredjedelar av alla unga svenskar inte ja, går och kalla till mönstringens diagnoser, eh, skavanker och allmän psykisk ohälsa står tydligen i vägen. Eh, jag se jag ser Tebe govorill grymtar Putin triumferande i, sina, i sin Kremlbunker. Jag har ju sagt att svenskarna är ett gäng snosande eh, syltryggar som är fullständigt oförmögna att försvara sig själva. Sen, sedan hade han högläsning ur express intervju med 17-årige Elliot som anser att han borde slippa militärtjänstgöring med tanke på sin pollenallergi och att hans mänskliga rättigheter tas bort för att man tvingas till att göra något man inte vill göra. När skrattsalverna runt bordet hade lagt sig lade Putin fram sin nya strategi för hur Sverige ska bli ryskt utan att ens behöva turla på vapenförrådet. Kapa alla klarityntransporter på väg till, in till landet. Alltså. Eh, det gör svenskarna stridsodugliga från mars till augusti. Bomba samtliga städer med det glutenspäckade Tipo 00-mjölet och, och pumpa dricksvattnet fullt med opastöriserad mjölk. Den påföljande IBS-katastrofen eh, kommer sänka deras krigsmodal fullständigt. Töm sedan det nationella nockoförrådet så får deras unga soldater inte Is i om någon vätska. Eh, jag säger, låt dem raljera. Själv ser jag ingen anledning till att misströsta. Jag är nämligen övertygad om att Pliktverkets rapport är en del i en dimridå, en slug medial skenmanöver för att den ryska björnen i falsk trygghet. Även om vi inte längre har drängar som kan förvandla plogbilar till svärd med sina kraftfulla händer finns det en massa nyttiga sam tidsindivider som står redo att försvara vårt land. Medan Putin väljer ut gardiner till sitt semester ut på Gåska Sanden samlas just nu tusen och åter tusen svenska influerare, mood managers, mixologer, event planners och baristas, personal shop kommunpoeter, fengshui och andningscoacher någonstans i södra Lappland för att genomgå en stridsutbildning på nejby nivå Den vetskapen gör att jag fortsätter att sova tryggt om natten. Ja, jag vet inte Svenska Dagbladet. Jag vet inte vad man ska säga. <laughs> ja, det ja, är ja, ja. en sak kan man säga. Det är nämligen övertygad om att Pliktverkets rapport är del i en dimrevå en slug medial sken mm. över för att uh -huh. invagga den ryska. Säger han inte just att med medierna inblandade i krigföring? Man, man skulle kunna tolka det så faktiskt. Uh -huh. Uh -huh. Men han menar nog inte så. så. Ja, nej, det vet jag inte. I så fall kan vi se den här artikeln som en del av <laughs> den. Ja. Ja. Den är ju skriven på svenska. Så. Så, ja, för, mm. för för alla ryssar alltså. Mm. Ja, exakt. <laughs> ja, ja, ska vi gissa på att det handlar om avlyssning via transmissioner i telekominfrastrukturen? Och eh, ja, var, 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 var det inte, det handlar om fallet med Ola Bini där som känner Assange. Och, mm. eh, var det inte så att Ja, det här Anna Ardin hade med Assange att göra va? Tror jag. Så det. Ja. Och Ecuador och med... Ja, och dessutom Bo Bo göra. Bodström hade väl advokatbyrå ja, ihop med Claes Borgström där som var bedräde till Anna Ardin i de här sammanhangen. Mm. Det är ju jättekort, det är jätteliten, liksom konstig sektor Ja, och Bo Bodström är alltså advokat nu åt Ola Bin. Ja. Hör inte det konstigt? Nej, det är jag... ett litet land och vi, vi har inte hur många duktiga advokater. Äh, äh, precis. Mm. Ja. Ja, ja. Men vi har gott med kepsar som folk kan sätta på övret, olika. Ja, det har vi ändå sedan sjökvist dagar och åsa <laughs> ja. Egen kepsindustri. Ja, men precis. Alltså. Kravet på Sverige från Stoltenberg investera mer. Alltså. Sverige måste investera mer i militär och civil infrastruktur från upp till Natos krav, säger Jens Stoltenberg i Ekots alltså, och, och Han menar att det är Natos uppgift att säga exakt hur olika länder ska gå till väge i det här. Men det, det han ändå nämner i det här då, det är Malmbanan som viktig förbindelselinje och, och sen tar han upp då det här med sjukvården. Behöver Sverige förbättra kapaciteten? Och, och vilken tur han säger det, då blir vi tvungna, har vi inget val alltså. Nej, det var ju bra. Jättebra. Passande liksom. Mm. Ja. Och, och ja, jag vet inte. Mm. Det är speciellt nu du. Hyfsat så. Det får ja. man fan här. Och det kommer att bli ännu mer speciellt. Här. Ja. Mm. Det får man. Ja, med de här grejerna som drog igång här nu med Mexiko och sånt där. Och, men det, det kommer ju. Mm. Inte bara pysch, nej, nej. nej. Och det verkar som Douglas MacGregor är lite sådär på, på hugget nu och tycker att det verkar... Ja, EU och NATO och Israel och så där alltså. Ja. Mm. ja. Det verkar gå så det för dem. Ja, det verkar ju så. Jag håller med. Ja. Mm. ja, jag har länge anfört att jag tror att det kommer gå sådär. Mm. Mm. Så är det Ja, så är det faktiskt. Ja. Mm in från högkvarteret på Nato. <laughs> ja. Då har man haft anställda med rysk medborgarskap inom ja. Natos högkvarter. Ja. Samtidigt som de håller på med den här retorik de gör. Ja. Vad ska man säga? Ja. Optiskt, kan man säga. Ja. Vi insåg att de utförde aktiviteter som egentligen inte var diplomatiskt arbete utan underrättelsearbete. Ja, alltså jag var inne på det här lite förut. Vi pratade om mamma, så. Är det så jävla mycket annat än det egentligen? Nej, men nu vet alltså. jag. Ja, mm. ja, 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 jag vet mer nu än vad jag gjorde för tio år sedan. Ja. ja. Ta inga fångar, betala maximal belöning för varje dödad, tycker Medvedev. Ja. Han är hård. Ja, han är riktigt riktig bad För Förenade Arabemiraten avbryter diplomatiska förbindelser med Israel. Det mm, är också någonting som kommer att ja. inte bara försvinna i veckan. Alltså. Ja. Nej, och det är verklig kris i bordellen då när det här med könstillhörighetslagen där och Uf, Ulf och Chris, vi hade det uppe sist och du tog upp det. Mm. Att, ja. Mm. Det, det är kaos, kaos, kaos. Ja. Mm. Jag, det, är fan, det. det verkar nästan som att det här kommer inte att hålla särskilt länge till. Det är lätt att få det intrycket nu och jag menar när det dessutom kommer sånt i SVT nu som det gjorde i Allian. Ja Man får ju nästan säga det. det, det, det ja, det, det är nästan. Ja, men det gör ju det, alltså, det Man ja. skulle nästan, får man inte liksom så här. Det ligger en ärende, man får en förnimmelse någonstans att det kanske är lika bra att vi har en samlingsregering då. Kanske det. Och, och vet, men tänk om det skulle skorpa till sig Conny, då måste vi ah, då måste vi ha liksom kristkabinett vi... på allvar, öppet alltså. Inte bara det andra som kanske existerar redan, det vet vi ju inte. Och, och det behöver ju inte de tala om heller. Det är, det. Det är ju bra. Sen jag har länge anfört att fan den här befolkningen förtjänar att få Jimmie Åkesson som statsminister. En ja, en stund i alla fall, en period. Alltså. Mm. Ja, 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 vi får se. Ja. Vi får se. Alltså problemet i, i det här då, att det, det kan ju dra ut på tiden, det är ju det. Mm. Och, och det här med och, och, och SD därför. Det kommer naturligtvis finnas människor, finnas människor med ganska hårt grundad filosofisk materialism som kommer i. Det blir inget bättre. De kommer aldrig klaga på Investors beteenden och, och kommer göra allt vad de kan för att kunna upprepa dem själva. De vill vara det, Investor. Ja men är... så ja. Mm. Ja, och, och har man inte kritiserat det här då har man ju så att säga inte i, i, ja, gjort det. har man inte gjort det. Nej, då har man inte gjort det. Redan, <laughs> precis, så man måste ju någonstans inteckna sig själv utåt alltså. Va, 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 hur ser jag på det här? Hur står jag för det här? Mm. Jag tycker det här är skit. Jag tycker det ska vara hållbart för alla. Jag tycker det ska vara liksom allas lika mm. rätt då i, i alla avseenden som är möjliga att genomföra i vårt fall. Ja, Och det ska liksom inte, den här indelningen, så alltså, det, det, det går liksom bort. Men det, det blir bara mer av samma sak va? Det är lite grann sådär. I alla fall hur man, hur man använder de här indelningarna. Alltså, ja, I konkurrens och tävlings. Men, man, men och, och ja. man, om man nu inte har det så att säga. Om vi säger så här, själsliga bildningsnivån då, då är det ju svårt liksom att kritisera. Då har man ja, ja. förmodligen ingen liksom riktig uppfattning om vad, vad innebär det då med det här med monetärmekaniska. Du måste liksom ha ett helhetsbegrepp i det här. Ja, För att det här och sen ska, då, är... inte bara det också, alltså innan alla människor som springer runt och säger att de är ja, någonting annat än människor, Då sig svenskar eller en religion eller vad, vad fan som helst. Denna... Jag skulle nog säga innan du blir någonting mer så kan du börja med att vara människa för det är du alltid oavsett. Om ja. Du, säger att du är. Mm. kan ju börja det Kanske man till och med upptäcker att det behövs allt så mycket mer egentligen. Ja. Det har nog fan någonting att göra med den här självbilden till slut ändå. Ja det verkar som den är alltid mm. är... Självbild... Ja, den här självbildsrevisionen den måste liksom Mm. Ja sådär. Ja jag är fan vad man ska säga alltså. Det, det, det är mycket, mycket, mycket speciellt nu alltså. Man kan säga att det svänger fort i hockey. Mm det kan man säga. Helt plötsligt så säger Förenta Staten att We don't support independence for Taiwan. <laughs> ja de gjorde det. Ja, det där är ju lite speciellt alltså. Mm. Det är också. Mm. Och det är nere också en sån sak som det lär inte försvinna i veckan, tar Nej. Fråga, Nej. Men... Och där har vi gått varvet runt, skulle jag säga. Faktiskt. Ja, det har vi gjort. Amerikanska mm. UD blandade upp Sverige med Sverige. Det hade vi sist. Va? Mm. Ja, det där är lite speciellt, alltså. Får är... man nog säga. Det är mycket som är speciellt nu, och, och, och... mer speciellt som sagt, vad kommer det att bli. Mm. Och, och, men då kan man ju vara lugn nu i alla fall. De här jävla eh, artiklarna som kommer nu i, i stimmevis då där man, man eh, raljerar hit och dit liksom med, med, med allt från Guacolas ordförande till, till ja, att två tredjedelar av den ja, vapenföra befolkningen mm. då inte, inte ens kommer att kan ta sig till mönstringen liksom. Det är inte bara frågan om... Många tar dem på grund av pollenallergi. Ja men och så vidare. Och så vidare. <laughs> okay. Ja. Men, men liksom... Man, man, och, och, och det här kommer naturligtvis som överraskningar för alla då. I så fall. Nej, det gör det ju inte. Alla vet ju om det här. Och ändå, det, är som, det är så spelat. Det är så riggat. Det handlar det, så vi... mycket om den pedagogiska aspekten av mm. folkbildning. Alltså hur gör man det här mest effektivt? Och tro mig när jag säger att datorerna har mätt den här befolkningen bra mycket mer än vad vi klarar av att föreställa oss själva. Mm. Och nu har den mätt att nu är det lämpligt att släppa sådana här artiklar och det är inte mm. inget dåligt tecken. Nej då kan man i alla fall... De som måste höra det är från mainstream-media, de börjar få ja. höra det från mainstream-media ja. nu. Nu är vi det. Ja. Mm. Ja, Det är bara så alltså? Ja, ja sådana alltså, där artiklar de, de är tankeväckande för de som inte börjar tänka riktigt där Men som mm. ändå vet, precis som du säger, de, alla vet att någonting är jävla fel. Alla ja. vet det. Mm. Men nu börjar media tala om det också på ett raljerande... Mm. Det, vilket är ett jävla bra sätt. Humor är alltid mm. ett bra sätt att förmedla upplysning på. Mm. Ja, men det bästa skrattet är det som fastnar i halsen på dig för det visar att då skapas det skapas ett eftertanke. Ja, så är det. Mm. Så är det absolut. Och, och ja... Det, sen är det ju då, liksom en, det kan jag säga, då, det är som, det är lite tragiskt att inte det är fler som drar i det här i samma riktning. Mm. Det, det, det kan jag ju uppleva. Alltså. Speciellt när det faktiskt finns en faktisk grund, mm. Mm. Det är lite av tragiken. Och dilemmat med det pedagogiska utförandet då, eller valet av metod? Det blir ju det där liksom, vi måste enas. Mm. Ja visst, mm. fine, men vad ska vi enas uh. om då? Vad sägs om en problemformulering som uh. speglar verkligheten? Ja. Uh. Ja, annars blir det ju ingen lösningsorientering någonsin. Liksom. Ja, den lösningsorienteringen som blir från en felaktig problemformulering eller mindre rättvisande problemformulering, den blir naturligtvis mindre funktionell. Ja. Men det är ju inte skitsvårt. Nej. Är, ja. Nej. ja. Men faktiskt alltså. Ja. Mm. Och, och det luktar alltså ganska starkt och mer påtagligt nu att det här måste bli någon form av regeringskris i det här. Det, det får vi nog ha på vägen. Ja. Så, så är Kans det nog. Ja. Ja. Kanske till och med extraval, vem vet? Jag inte fan om det går att genomföra då alltså med under säkra formen. Det är svårt att tro. Alltså. Så kan det vara. Ja. Uh -huh. Jag ska inte förnika. Jag tycker det är väldigt intressant att se hur fan det här ska spelas ut. För det är ju som, som du har sagt med en också, att det är bra med skit som ska in här på kort tid. Ja, ja. ja. <laughs> Men samtidigt som du är med nu, nu vet du, går Stollenberg ut och säger, dagens Skateway Pande här att, eller han varnar för att Ukraina kanske blir tvungen att kompro Missa lite ja ofta. Ja. Mm, mm. ja. Kanske det ja. <laughs> ja. Men, men det måste ju ändå vara så att den här konflikten i Ukraina måste vara det som återspeglar, eller så att säga ska utgöra då grogrunden för det agerande då som ska då inbegripa till exempel Gotland eller vad det nu är för någonting som ska hända. Det lär nog komma därifrån. Mm. Inte från Taiwan eller krisen. Då tror vi nog mer på Ukraina. Ja. Arktis också naturligtvis. Ja, det, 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 det är en ja. möjlighet. Ja. Alltså. Arktiska, ja. och, och det har ju att göra med Malmbanan framgent, alltså att den där ska rustas upp. Det mm. ska ju bli någon form av centrum i Sverige. Ett, ja, så att säga, för handel då. då Ja, sid sidväg baklänges och det kommer att vara Nordostpassagen mm. mm, också som kommer att finnas med i det här. När, när den här saker ska ner till Asien. Mm. Det, det, och allt det här är ju liksom planerat på det. Det här är ju bara liksom små konstiga symptom som har, har klätt i kosmetika som är allt annat än trovärdig. Geografin är ju ändå ganska gammal. Det har sett ut länge sedan de har gjort. Och, ja. ja, faktiskt. Jag menar i den Malmbanan den kan du faktiskt bygga jättelångt österut. Det ja, är massa ja. land En ja. lång bit till Stilla havet helt enkelt. Från mm. det är hållet. Så. Sätta sig på tåget. Vi, stå, vi står koncentral och hamnar andar där borta. Ja, var är cool nog. Det är, coola då. Det ja. är ju samma som där när man hade planerna som finns en väg. Över Beringsund. där uppe med Alaska. Ja, men det är ju alltså inte så att inte vi som mänsklighet skulle kunna göra det. Nej. Det kan vi. Vi kan bygga vägar där också om mm. vi vill det. Liksom. Men det går. Ju. med ja. varför i så fall? Det... Ja, vi säger så här att det inte fanns några sådana här konstiga konflikter hit och dit. Ja, konstruerade mm. konflikter alltså. Mm. Då skulle ju mycket kunna vara rätt så, rätt så annorlunda. Det skulle det vara, Det fanns då. ingen globalism det, ja, på det mm. viset utan det var så att säga lokalt och regionalt baserat. ja, regional och lo lokalt baserad efterfråga som styrde det här. Alltså. Mm. Mm. Det låter lite trevligt. Ja det skulle kunna bli en fantastisk värld och vet du vad, jag tror det blir det också. Det tror jag med. Problemet ja, det är är mycket det. Kommer för upplever utorddan. Vi är ju ganska gamla, kom... men det är skit. men det är samma också så liksom. Det... Ja, det gör inte så mycket så där alltså, Det har haft... vi har aldrig. Fan... Nej, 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 nej. nej, nej, nej. Ja, fan. Det är lite ja, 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 ja. ja. <laughs> det har ja. för det stora hela så gör jag inte upp faktiskt. Ja, det gör jag. Absolut, jag tycker det är otroligt mm. bra. Mm. Men det är kära vänner Det inte alltid så... varit så jävla roligt men, äh, men i men efterhand så blir det det Mm. Ett gott skratt förlänger ju livet trots allt. Ja, om inte annat så förlänger det käften. Det är helt säkert. Ja, <laughs> ja som sagt, ja. kära vänner. Ett hjärtligt tack från oss till er mm. alla. Och mm. vi hörs vidare på senaste onsdag alltså. Mm. Senaste så onsdag. önskar vi er en trevlig måndagskväll. Okej. Okay. det